Jens Lind och Albert Svanberg berättar den svenska hockeyns historia i en ny dokumentärserie. Första delen, om hur en helt okänd sport blev svenskarnas stora passion. Här har vi laget som snart ska spela Sveriges första landskamp i ishockey. Året är 1920. OS i Antwerpen. Ett sommar-OS. De flesta är ju bandyspelare som aldrig sett en hockeymatch. Än mindre spelat än. Klubborna har man fått låna för svenskarnas egna fastnade i tullen. De har tränat med bandyklubbor i Stockholms stadions korridorer. Ja, isen smälte tidigt där hemma. Och lagledaren är märkligt nog en amerikansk filmproducent, Raoul Matt, bosatt i Stockholm. Han älskar ishockey och var den som fick svenskarna att skicka ett lag till OS, trots att sporten inte fanns i vårt land. Detta gäng vinner Sveriges första landskamp. 8-0 mot Belgien. Och stockholmaren Erik Jerka Burman gör det första historiska målet. Ett stort ögonblick. Men ingen i laget kunde ana vart födelsen av svensk ishockey skulle leda. ...1970 slog ishockeyn ett tittarrekord i svensk tv som står sig än idag. Sporten hade på några få decennier gått från okänd till älskad. De som var med kan berätta om en hisnande resa. Har någon historia att berätta? En historia? Ja. Hej Nisse. Hej Jaffa. De kan ge gamla historier nytt liv. Till bilder som många aldrig har sett. När han kommer och ska göra så. Och bilder som inte ens visste att de fanns. Det här är berättelsen om hur allting började. Om pionjärerna. De som bröt ny mark och gjorde ishockeyn till vad den är idag. Ja, det är så likt. Här har man spelat många matcher. Ulf Sterner, en av svensk hockeys allra största, är tillbaka på hovet där han en gång höll på att få hela taket att lyfta. Nikors vänder, möter Fletcher på andra sidan, spelar efter planket då åt andra hållet till Sterner. Och Sterner lyfter pucken in i mittzon till Smith. Det är VM 1963. Sverige-Kanada. Den 22-årige värmlänningen spelar som i trans. Pikors vänder, möter Fletcher på andra sidan, spelar efter planket åt andra hållet till Sterner. Och Sterner lyfter pucken in i mittzonen till Smith. Och Smith förföljs av Mild, spelar sig över zonen nu, häktas upp av Mild. Och så till Sterner som åker ensam mot den kanadensiska målvakten och ensam på pucken och ensam målvakten och skjuter på!
och han studsar upp planket och Sverige har vunnit match, men ingen tvekan om det. Han gör 3-1 för Sverige. En briljant soloåpning och ett härligt mål. Han har alltså gjort samtliga 3 svenska mål idag, Sterner, och gjort en fenomenal match. Efter matchen, i direktsändning, Ulf Sterner springer upp på läktaren i sällskap med nationalidolen Sven Tumba. De hälsar på kung Gustav den VI Adolf. För en ung grabb från lilla Deje i Värmland kan saker inte bli mycket större. Jag har inte varit i den här väskan på 40 år. Fan vad bilder jag har. En gång visste hela Sverige vem han var. Nu finns hans historia där i lådan. Och i den stora röran dyker unika filmer upp där Ulf Sterner själv håller i kameran. Det är resor med landslag som en gång erövrade världen. De hette Surapelle, Nisse, Tumba, Lasse Björn. Ja, jag skulle vilja säga att efter VM 62 och VM i Stockholm 63, vart man än åkte i Sverige så... Tjena Uffe, tjena, ja, det var så. Och på den tiden, Tumba, Nisse Nilsson och Lasse Björn, alla, vi gick inte undan, vi stannade och pratade med alla. Hur tycker du att det var att vara så igenkänd? Ja, man gick ut rus då efter de åren. De var sportens pionjärer. Men kanske inte ens de visste hur det hela började en gång. Här har vi de allra första filmbilderna på ishockey som vi har hittat i vårt land. Stockholmsstadion en kall februaridag 1921. Utespelarna i kortbyxor och skjortor utan några skydd. Och målvakten med ett ovanligt grepp om klubban. Ingen plockhandske. Det var bandy som var den stora sporten på is. Det tog decennier innan saker började ändras. Söders kanadensare, det är Hammarby det. Mot Solstans tomtare, Göta Karlstad. Stockholmsstadion i mitten på 40-talet. Det är runt huvudstaden, bland arbetargrabbar, som hockeyn börjar ta fart. Hammarby är Sveriges bästa lag och kallas för Söders kanadensare. Men ännu är sporten en liten skör idrottslig planta. ...1945. När freden i andra världskriget kommer, öppnas Sverige mot världen. 1949 arrangeras ishockey-VM för första gången i vårt land. En sport som nästan inga svenskar vet någonting om. Arrangörerna är oroliga och fruktar publikfiasko. För Ulf Sterner började allting med att hans pappa spolade en hockeyplan hemma på tomten. Värmland var ett av distrikten utanför storstäderna där hockeyn växte snabbast i landet. Deje IK, där Ulf spelade och hans pappa var lagledare, hade sin rink nere vid älven. Här är det, ja. Jo, här är det lite igenväckt, men här låg hockeyplan.
Och jag vet, här stod det en stolpe och så stod det en skylt. Siste man släcker ljuset. Så vi var ju här hur länge som helst. Målet var väl här. Ja, det var 60 meter. Jag bodde ju här 200 meter ifrån. Och då bytte jag om hemma. Satte på mig skridskorna. Åkte på landsvägen hit ner och sen spelade jag match. Vi levde här hela vintern. Vi fick skotta, vi fick spola och vi spelade hockey. Och chefen på bruket, han döpte hockeyplan till Dårbingen. Och det gick under namnet i alla år att det var en binge för dårar. Världsmästerskapet i ishockey har spelats upp i Stockholm med deltagande av 10 nationslag och under ett enormt publikintresse. VM-arrangörerna har oroat sig helt i onödan. Efter krigsåren finns en uppdämd längtan efter någonting nytt. Ishockey-VM väcker folks nyfikenhet. Över 11 000 kommer till premiären på Östermalms IP. Sverige mot Tjeckoslovakien. TV finns inte. Man måste vara där för att se det som alla talar om. Se Tre Kronor. Med Brand-Johan, Vicky Hallon, Epa Johansson och de andra. Och där uppe, kronprins Gustav Adolf. Men vet folk egentligen vad de tittar på? En tidning påstår att inte ens 1% av åskådarna kan reglerna. Vid radions mikrofon finns en ny snabbpratande stjärna som betyder mycket för det ökande intresset för ishockey. Lasse Pettersson på vänsterkanten in i mittzonen. Klubbning, nej, han blir våldsamt skuffad i isen. Men det är en regelrätt tackling och sånt som man får göra. Och då så blåser inte domaren. Det vet ju inte den svenska publiken om, för den kan ofta inte alls regla i det här spelet, vilket är mycket tråkigt. Sen skulle det bli match på Östermalms IP och då var jag där. Jag visste inte någonting mer än jag hade hört talas om att det var ett läskigt spel. Väldigt oschysst, otrevligt. Det verkar inte vara några regler i spelet, utan man bara buffar på så mycket som och klippte till. Fruktansvärt ruffigt. Väldigt otrevligt men roligt. Och alla tyckte lika mycket om det faktiskt, fast förskräckta på något sätt. Sverige vinner gruppspelsmatchen mot Tjeckoslovakien med 4-2. Och glädjen vet inga gränser. På läktaren finns en blivande världsmästare. Ja, jag var där. Ja då, då var jag där. Det är klart att VM i Stockholm, det var ju något extra. Och då fanns ju inte de här stora hallarna heller. Det var ju enda stället man kunde gå och titta på ishockey. Intresset är på kokpunkten när Sverige ska möta Kanada, som har skapat rubriker med sitt hårda spel. Men ingen kan ana att det är före nedsläpp som det stora dramat sker. Inför en jättepublik som väl aldrig lär bli utbrett hur stor den är, därför att många av dem har rent av stormat grindarna in till stadion. Det räknas med att när det nu är inne 15, kanske 16 000 in i stadion, så stod det fortfarande 30 000 människor kvar ungefär utanför stadion. I en sån hop framträder ofta pöben, tyvärr. Stadions grindar vältes omkull. Folk trampades ned. Blod och panik. Minst 60 personer skadades. Ridande polis försökte bringa ordning i kaoset som ishockeyfebern hade släppt loss. Men sportsligt var VM 1949 en succé. Tre Kronor slutade fyra och gjorde många bra matcher. Det allra viktigaste. Folk hade trollbundits av en ny sport som var här för att stanna.
Idag håller Ulf Sterner igång med att träna sina travhästar i Värmland. Man saknar ju något när man slutar med idrotten. Och jag blåste hjärtat för ett par år sedan. Jag hade problem. Men nu har jag lärt mig att man måste göra någonting varje dag. Hålla igång. Höfter och rygg krånglar efter alla år i rinken. Jag är klar för comeback. Smärta har han känt förut när han som barn växte upp i skuggan av andra världskriget. Jag hade lite jobbigt från början. Mamma var nämligen tyska. Pappa träffade henne på Olympiaden 36 i Berlin. Så jag kan väl säga att jag var mobbad ifrån första minuten. Och de fick inte leka med tyskungen, kallade de mig. I skolan var Ulf ett år yngre än sina klasskamrater. Och det var väl inte så lyckat, för på den tiden fick ju lärare fick ju slå eleverna. Det hände väl titt som tätt. Men var det någon som inte hängde med så struntade de i honom. Var du en av dem? De var en av dem. Hur tog du det att vara mobbad så? Ja, jag blev väl hårdare. Beslutsam. Men så kom idrotten i mitt liv och det förekom inga trakasserier. Så det gick det bra. Bara 13 år gammal fick Ulf extra jobb på pappersbruket i Deje. Men bråk om storleken på en fackföreningsavgift gjorde att han begärde utträde ur facket. Finns ingen som har gjort tidigare, sa de. Då är jag nummer ett, sa jag. Och jag gick ur med påföljd att alla 250 som jobbar på fabriken fick order att inte prata med mig. Modig. Egensinnig. Envis. Det är inte sista gången han går sin egen väg. 15 år gammal lämnar han moderklubben Deje och går till närbelägna Forshaga i högsta serien. Året är 1956. Ulf Sterner satsar allt på ishockeyn. I Forshaga får han spela med sin stora idol, landslagsmannen Nisse Nilsson. Tillsammans ska de föra svensk hockey till nya höjder. Det var i VM i Stockholm som ishockeyn slog igenom. Men länge saknades det stora affischnamnet. Han kom i början på 50-talet och med honom en ny tid. Svensk mästare i fotboll och vattenskidor. Han hade egna radioprogram och han hittade på TV-pucken. Och så en omskriven romans med prinsessan Birgitta. Han sjöng i folkparker. När det spelas hockeymatch kan du se, det är tuffa grabbar, de som är med. Och de åker här och åker tvärs och tjossande flögel över planket där. Namnet var Sven Johansson, men han blev snabbt Tumba med hela svenska folket. En tokig jäkel som var jädrigt bra att spela hockey. Han var offensiv. Tumba slog igenom i Djurgården som skulle komma att dominera svensk hockey i ett decennium. I början på 50-talet fanns spelare som Lasse Björn. Ja, Tumba var duktig på skridskor alltid. Jag var en trevlig och rolig kille när han kom igång. Och bröderna tvilling Hans och Stig. Jag var vänsterskytt och Stig kan vara högerskytt. Och var tvillingar. Så det gick ju jättebra. Och så var Tumba i mitten. Och då spelade vi fram Tumba. Och när han var till fri då. Vi hann ju aldrig med honom fram till mål. Då stannade vi på halva plan, Stickan och jag. För i regel gjorde han ju mål. Det var ingen att åka med honom. Vi hann inte med honom heller. Men vi tänkte ju bakåt. För han tänkte ju aldrig bakåt. Ja, skrattade.
Med djurgårdarna som stomme i laget tog Tre Kronor sitt första VM-guld 1953 i en turnering som saknade de bästa. Ryssarna hade inte börjat spela. USA och Kanada var inte med. Och tjeckerna åkte hem när landets president dog. Men alla kunde se att en ung svensk stjärna var född. Han sprang fram på isen. Sköt stenhårt i farten. Har någon historia att berätta? En historia? Ja, ta en för. Ja, jag har flera stycken, men jag kan ju berätta en kul historia, nämligen det här. Det har med VM att göra. I Moskva, i Ryssland alltså, där ryssarna är på sin hemmaplan i Getingbo, där skulle vi ställa upp svenskarna. Februari 1957. Året innan krossade Sovjet upproret i Ungern och därför bojkottade USA och Kanada VM. I Tre Kronor fanns en 19-årig VM-debutant ifrån Timrå. För det första så skulle ju ryssarna då ta hem det där VM-et. Det var ju de blev bra säkra på att göra. Och det var, ska jag tänka mig, rätt många också, som tyckte, vad skulle vi dit och göra? Eje Lindström spelade i samma kedja som Tumba. Två saker hade han med sig till Ryssland. En vattenpistol och så hade han ett munspel. Den där vattenpistolen kunde han ju spruta på vem som helst. Han brydde sig inte om vilken han sprutade på. Då var det presidenten och det andra, han följde sig skit i. Han lekte han, vet du. Tumbas lekfulla briljans märktes inte minst på isen. Tumba Johansson, nummer 7, såg sig igenom och vispar in pucken. Hans suveräna spel gick rakt till den ryska publikens hjärtan. Och han blev igenkänd på Moskvas gator. Eje Lindström minns en taxichaufför. Tumba! Tumba, sa chauffören. Så skjuts han hem till det grekiska hotellet. Vi fick inte betala någonting. Han var omåttligt populär. Tre Kronor radar upp segrar. Och snart återstår bara guldmötet mot Sovjet. Över 50 000 åskådare på Leninstadion. För Sverige räcker det med oavgjort för att ta hem VM-titeln som avgörs i seriespel. Matchen får en överraskande inledning. Vi började redan i första perioden mot ryssarna. Tog ledningen 1-0 genom Nisse, 2-0 genom Eje Lindström. Det var ju bara att klappa om varandra, krama om varandra. 2-0 på ryssarna. Saken är snart klar. Vi måste bara kämpa vidare. Sen kom andra perioden. Då började ryssarna. Vi undrar vad er har bytt ut det här gänget. De var ju helt annorlunda. Vi undrar om de har fått en... Eller någonting, vad de kan... någonting måste man ha gjort med. Sen var helt nya killar som kom in. Sovjet vinner andra perioden med hela 4-0. Och leder matchen med 4-2. Men svenskarna har inte gett upp. Med två mål, jag menar, det kan man ju. Alltså, det har ju hänt större under här i världen att man behöver ta upp två mål. Det är ingen konst, tänkte vi. Och det räckte med oavgjort, ja. Det räcker med oavgjort för oss, alltså. Mm. Och det fanns ju vissa, bland annat Tumban, som höll igång och sa att nu ska vi ut och lira. Det var ett jäkla liv när vi gick ut, minns jag. Men vad som hände i våran kedja var... Det var ju det att de hade sån respekt för Tumba, vet du, så att Garvis och jag fick mycket gratis. De hade nämligen satt en kille som skulle bevaka mig hela matchen. Då får Tumba idén att markera en annan ryss med påföljd att två sovjeter nu är runt svensken hela tiden. Vi åkte tre stycken och snackade ryska där hela tiden. Och det är klart att det gjorde ju att Eje... Lindström till vänster och Garvis med till höger, de var ju helt fria. De höll på att få lappsjuka grabbarna, så ensamma var de ju. Vi fick isytor och de tappade markeringar på oss. Efter bara någon minut i tredje perioden.
Sen gör nu jag 4-3. Då börjar ryssarna bli skakis. De börjar darra i knäna och allting. Och det utnyttjar vi, tänkte. Ja, jävla lugnt. Vi ska ordna fyran snart också. Tumba stöttar efter. Tumba drev upp pucken. Pucken hamnade så småningom bakom ryska kassen. Då stod Garvis, lilla Garvis. Han är inte större än en pingvin ungefär. Han ställde sig bakom målet, bakom ryssarnas mål, bakom Pushkov. Och plötsligt fick han en passning. Pucken kom direkt till hans klubba. Och han bara drog ut pucken och satte den i mål på det här viset. 4-4 alltså. Och Sverige just nu med stora chanser till att ta titeln. Oavgjort räcker för svenskt guld. Tre kronor klarar anstormningen och mot alla odds har man snuvat storfavoriten på segern i lejonets egen kula. Efter prisutdelningen då så samlades vi där och så sa vi måste för fan sjunga någonting. Lagkapten Lasse Björn står där med pokaler och blommor. Sura Pelle, han skrek till mig, Lasse, sjung en bit så. Vad ska vi ta då, sa jag. Ta hela en gård, skrek han. Och vi tog hela en gård inför 55 000 åskådare. Tänk att det kunde vi allihop. Spelarna i Tre Kronor återvänder som hjältar. Tumba är Stockholms mest hyllade stjärna, i centrum för allt. Arbetargrabben Eje Lindström, tvåmålsskytt i finalen, åker hem till Timrå. Kom med tåget, det var 1500 människor som mötte mig. Sen skjutsade de mig hem på en släde till Statarlängan, den första. Det finns naturligtvis ingenting som går upp emot det här med att man var med och vinna VM. Åren som följer gör Ulf Sterner succé i Forshaga som är i högsta serien. Han får spela med sin stora idol Nisse Nilsson som var med och vann VM i Moskva. På den tiden var det bara tackling på egen planhalva. Så han tog alltid pucken på mitten och åkte bakom egna målet och satte fart. Och när han kom fram till mitten så åkte han så fort så ingen hann med och stoppade honom. Han gjorde ju hur mycket mål som helst. Nisse Nilsson lägger ett gott ord för sin unge lagkamrat. Och hösten 1959 gör Sterner debut i Tre Kronor, 18 år gammal. I landslaget finns också backen Bert-Ola Nordlander från Timrå. Det var en tid då hockeyn såg lite annorlunda ut. Synen på hjälmar, till exempel. Och då var vi så knäppt så att vi mot Kanada och de är tuffa, då var man utan hjälm för man tänkte att när det är tryckkokan, då tänker vi sämre. Så mot de skitlagarna, då hade vi hjälm. Så ni tänkte ni skulle tänka sämre med hjälm? Ja, men tryckkokan, det kändes så. Det var ju svalt och skönt. Hockeyn växer i Sverige och har på 50-talet gått om bandyn i popularitet. Sportsligt finns det nu bara en nation som återstår att besegra. Kanada. Landet som har dominerat sporten från första början och som har en helt annan spelstil. Teknisk hockey som vi, det kunde de ju inte. Deras filosofi var över rörlinjen, släng in pucken och ligg på och pressa. Och smäll. Vi hade den värsta spelaren, det var ju Dirty Harry. Harry Smith. En gång var han den mest fruktade spelare som någonsin satt sin fot i Europa. That was my job and their job to hurt people. And we were good at it. I
Idag är Harry Smith vinodlare. Kontrasten kunde inte vara större till hans gamla liv. You had to be a fighter to survive. Was kill or be killed then days. Harry Smith kommer från den karga gruvstaden Trail på den kanadensiska prärien. Att växa upp i Trail var att växa upp med ishockey. I think it runs in your genes. I think it does. I Trail fanns en konstfrusen hall redan i mitten på 20-talet. 11 people grew up together. We used to go to practice every morning at 6:30 before school. Stadens stolthet, Trail Smoke Eaters. En amatörklubb som flera gånger representerade Kanada i VM. Harry Smith blev lagkapten för gruvstadens hjältar. I was rough. So I was kind of the policeman of that hockey team. But I could score goals, I could kill the puck and I could pack the puck. Ishockeyn föddes i Kanada. Reglerna kom till på 1870-talet. Det här är bilder från proffsligan NHL, National Hockey League. Året är 1934. Från allra första början var ishockey ett stenhårt spel i Kanada. Där våld och slagsmål var en självklarhet. That's just the way the game is played in Canada. So when you throw your gloves off with a Canadian, you're gonna get a good licking. Harry Smith och de andra arbetargrabbarna i Trail Smoke Eaters gjorde flera turnéer till Sverige i början på 60-talet. Ulf Sterner, med pucken här, skulle komma att möta Harry många gånger. Det var ju bakhuvudet att här får vi se upp. För de kan göra vad som helst. Och vart det bråk, då slängde de i handskarna och det small direkt. Yeah, they didn't like dirty hair, did they? Ja, framför mål, det var ju klubban och de hade lärt sig att så ska man spela. We were physical. Physical when we had to be. You know, you're playing for the Canadian flag going up and it's something. Can you go back to Trail and be a loser? I'm not gonna do that. Flera svenskar skadades så svårt att de missade VM 1961. De förstörde ju både Lundvalls knä och Nisse Nilsson gick käken av på. Så de var ju hemska. Det svenska förbundet ville till och med avbryta hockeyutbytet med Kanada. I didn't intentionally hurt them. They bumped into me, let's put it that way. Kanada vann genom att skrämma de skridskosnabba svenskarna. I 1961, en så kallad vänskapsmatch som urartar. Till slut halkade svenska poliser in på isen. Och det hade aldrig hänt förut. Men kanadensarna kunde spela ishockey också. Samma vinter blev Trail Smoke Eaters världsmästare genom att besegra Sovjet i finalen. A bunch of boys from Trail, never been out of Trail in their lives. Won the world championship. That was something. Jag har lite spart på lite gamla klubbor. Skulle man inte kunna spela en minut med idag? Typiskt för de här klubborna på den tiden. Det var att de sprack alltid här. Och då satte de en spik i här för att hålla ihop det. Och det var ju väldigt farligt ibland när spiken kom ut. I hemmet utanför Karlstad har Ulf Sterner ett hav av ishockeyminnen.
Men det som han värderar kanske allra mest är en vän, en förebild som bor i närheten. Vi får locka upp till Nisse och hälsa på honom. Han bor 7 minuter härifrån. Jag tycker vi gör det. Mm. Så vi åker till Nisse i Forshaga utan att ringa i förväg. Kom in. Är det någon här? Nej, det är ingen här. Kom nu, Regnmor. Kom nu, Regnmor. Nej, då vill jag vara sminkad. Var är gubben? Är han sminkad? Han kan inte gå. Ja, då går vi in. Ser du? Kung Nisse. Hej Nisse. Hej Jaffa. Det är träning ikväll 7:00. Du spelar offensivt och jag spelar defensivt. Ja, då går jag med på det. Ja. Nisse Nilsson, Forshaga, Leksand. 205 landskamper. En av de allra största. I ett helt decennium spelade han i samma kedja i landslaget. Det var Nisse Nilsson, Sura Pelle och Lars-Erik Lundvall. I alla år kallades konstellationen för ungdomskedjan. Ja, ungdomskedjan, det är ett begrepp inom svensk hockey. De tre mannarna har gjort 500 landskamper faktiskt tillsammans. Match mot Sovjet. Nisse Nilsson med pucken. Passar bakom ryggen till Sura Pelle som skickar vidare till Lundvall. Och sen spelar ut i zonen. Nu är Nisse Nilsson ensam på vägen mot den ryska målvakten. Åkte ut och han sluter i mål! Mål! De spelade för äran och 50 kronor i segerpremier. Saker som idag tas för givet var det största av allt för gårdagens stjärnor. Nej, vi spelade inte för pengar. Det var vi ville spela och ha roligt ihop och vinna. Man har fått sett nästan hela världen gratis. Frivilliga på varenda plan. Så att... Jag är väldigt tacksam för allt. Nisse Nilsson och Ulf Sterner fick åka jorden runt med 3 kronor i en tid då flyg var dyrt och förunnat ett fåtal. Sterners egna, unika filmbilder tar oss med på resan. De fick se saker som folk där hemma knappt visste fanns. Elhissar, transistorapparater, musik och mat. Ett gäng levnadsglada hockeykillar på turné utan lika många regler som idag. Jag kan väl säga att jag var väl helnykterist när jag började, men inte när jag slutade. Det skulle vara så. Nu är det februari 1962. 3 kronor är på en turné i USA och Kanada inför VM i Colorado Springs. Efter många stopp på vägen är man äntligen framme vid ett lyxhotell intill arenan. Glädjen och gemenskapen i laget är påtaglig och skulle senare döpas till Colorado-andan. Och i centrum som vanligt, den evigt rastlöse Tumba. Här finns legendariska spelare som Rolle Stoltz, Sura Pelle, Nisse Nilsson och Sterner. Ulf Sterner, ja. Du är också lite skadad. Ja, inte mycket att prata om. Vad är det man kan prata om då? Bara segrar. Den uppsluppna stämningen när svenskarna intervjuas av Lennart Hyland beror på att 3 kronor har börjat bra i VM.
Och detta är Lennart Hägerot, den nya målvakten, 22 år gammal bara, som gjorde sin internationella debut här praktiskt taget. Och Nisse Nilsson. Nisse, ja. Ifrån Forshaga. Och vad ska det bli härnäst? Guldmedalj. DDR fick inte visum på grund av den nyuppförda Berlinmuren. Och då bojkottade Sovjet och Tjeckoslovakien. Men de regerande mästarna Kanada med Harry Smith i spetsen är på plats. Och mötet mellan Tre Kronor och kanadensarna blir den riktiga finalen. De räknade med att köra över oss hur lätt som helst. Programmet var upplagt på att dagen på skulle Kanada och USA spela final. De hade inte räknat med oss. Vi slog i USA först och så blev det ju final mellan oss och Kanada. Matchen sänds inte i svensk tv. Men många lyssnade i gryningstimmarna till Lennart Hylands klassiska radioreferat. Och matchen mot Kanada börjar på ett sätt som få hade vågat tro. Där tar pucken där. Åker ensam nu mot två kanadensiska backare. Åker förbi, backar upp förbi dem. Ska till Macka. Macka tillbaka till Stärner. Och Stärner till Stolz. Och Stolz högt upp. Nu skjuter den. Backar på till Stärner. Kom igen! Mål! Mål! Stärner! Och närskott. Vi skulle göra så gott vi kunde, sa vi när vi gick ut. Men vi fick en stor ledning. Mätet som tvärvände just före den blå linjen spelade bakåt och skinnade till maten. Och maten brann fram till stövlar. Tar före den blå linjen, blå vägen och skjuter den. Och det var! Det var! Det var! Oj, ett fast skott! Jag gjorde 1-0. Tumba gjorde 2-0. Nisse 3-0. Norlander och Norlander brann fram där. Och nu är det fint att vara! Nisse Nilsson! Det har man ju lärt sig med åren att så fort de ser vi förlora en match så måste vi hitta på något sensationellt för att vända. Så Dirty Harry, Harry Smith, fick order att ta mig. Han kom fram och stack klubban i magen. Och jag var ju medvetslös innan jag hamnade på isen. De bar ut mig på bår och efter 10 minuter kom jag tillbaks. Fly förbaskad. Det dröjde inte länge förrän Ulf Stärner gjorde 4-0 och han hämnades på sitt egna vis. Åker fram till Kanadas bås, tar av med handskarna och gör så. Och de hoppar ut 15 kanadiker och jagar mig runt hela plan. Men trots att det står 4-0 så har matchen varit jämn. Skillnaden mellan lagen är den svenske målvakten. Who was the goaltender? Because he played, he stood on his ear. Klimpen Hägerot. I'll tell you what, that's the best. We couldn't get a puck past him. We outshot them by 2-3-1. But that guy was fantastic. Lennart Klimpen Hägerot. En för de flesta svenskar okänd spelare från Kiruna. Den här matchen var hans stora ögonblick. Han var otrolig. Som jag aldrig sett maka till. Inte i dagens hockey heller. Men inte ens Klimpen kan stoppa allt. Kanada kommer tillbaka. Harry Smith gör 4-2. Och sen... ...rakar där och vinner klubban på svenskan och bakom kommer Rutta Klaud och skjuter i mål! 4-3. Och nu är vi illa ute. Sista perioden så... Kanada var ju årans zon hela tiden. Så Surapelle och jag och Lundvall fick mycket speltid i sista perioden. Ställningen är 4-3 med 1:38 kvar att spela. Nu åker målvakten ut, det gör han ja. Och Kanada toppar mycket riktigt. Till slut är det Lars-Erik Lundvall som tar tekningen. Så jag tog Lundvalls plats till vänster. Lundvall vann tekningen och pucken gick snett mot våran egen blå. Då hann jag före två kanadensare. Och slog iväg pucken mot mål. Sen när pucken nådde deras blå hoppade Hylan in och gjorde 5-3. Så var det. Det var en dröm som gick i uppfyllelse. Nisse gjorde 2 och jag gjorde 2 mål. Det var helt otroligt. Ja. 2 mål var av Forshagas stjärnor. Och så ett stort erkännande
till Ulf Sterner. Ulfie Sterner, toughest Swede I've ever played against in my life. Being a defenseman the way I was, I found him the most difficult Swede I ever played against. I had a lot of respect for Ulfie. Efter firandet på Bromma flygplats åker Ulf Sterner hem till en stolt mamma i Deje. Huset fullt av presenter och blommor, medaljer och souvenirer från VM. Och det var 500-600 i Folkets hus som tog emot med kaffe. Och där kom fackföreningen och delade ut 2 kandelabrar fick jag med tack från arbetskamraterna. Då var det glömt. Ja, det var en underbar tid. Ja, visst. Ja. Det var sista gången som Nisse Nilsson gav en tv-intervju. Han dog i juni 2017, 81 år gammal. Det är de svenska rekordåren. Det byggs som aldrig förr. Förorter. Centrum. Bilar. VM-guldet i Colorado har skapat en hockeyfeber. Konstfrusna banor och täckta banor, det vill säga ishockeyhallar, börjar på bli allt vanligare i Sverige nu. Blåsiga Johanneshov får äntligen ett tak. Och mot slutet av 60-talet börjar även damer dyka upp med klubba och puck. Privilegium efter privilegium mister de ju, varför inte också detta? Det började med att vi som höll på med fotboll på sommaren övergick till det här mediet på vintern. Har ni några lag som ni kan spela mot överhuvudtaget? Ja, inte ännu. Det skulle dröja nästan 2 decennier innan damerna spelade om ett SM-guld. När VM arrangeras på Johanneshov 1963 gör televisionen sitt intåg. 3 matcher sänds i svensk tv. Guldet går knappt till Sovjet före 3 kronor. Och dagen efter är många nya hockeyfans bedrövade. Vad frågar de? Ni har sett VM? Ja, det har jag gjort. Ja, vad tycker ni om det här att Sverige förlorar nu då? De blev inte jag grinade igår. Ja, det var ledsamt. Det var en väldigt otur, maximal otur tyckte jag. Jag tycker det var så synd nu när de nästan hade chansen att ta guldet. Jag tycker det är hemskt synd om svenskarna. Men folk har fått se Ulf Sterner göra 3 mål mot Kanada. Och nu börjar värmlänningen spänna bågen ordentligt. Han behärskar redan nu det mesta i den hårda leken med klubba och puck. Efter att ha fått ytterligare rutin vill han gärna söka lyckan i amerikanska professionella sammanhang. Det är en tid då NHL bara består av 6 lag. På 30-talet gjorde den svenskfödde Gus Forslund en säsong i ligan. Men ingen spelare, hockeyfostrad i Europa, har ännu varit med. 1963 tränar Ulf Sterner några veckor med New York Rangers. Ett år senare skriver han kontrakt. Hösten 1964 börjar han spela i Farmarligan. I Sverige är han känd som en hårding. Men nu ställs han inför en helt annan typ av ishockey. En tränare kräver att han ska skada en av motståndarna. What do you want me to do? Vad vill du jag ska göra? När han kommer ska du inte göra så.
Då ska du göra så. Och efter 12 minuter kom han och jag gjorde så. 26 dygn. Och jag blev idolförklarad. Inte utvisning. Men jag skämdes ju något fruktansvärt. Det var ju blod över hela isen. Trots att han ogillar att slås går det bra för Sterner i farmarligan. Här gör han mål för Baltimore Clippers. I januari 1965 kallas han upp till New York Rangers för NHL-debut. Det är onsdag eftermiddag, Madison Square Garden och ungefär 5 timmar kvar innan Uffe Sterner ska göra sin debut i National Hockey League. Han ska åka ut här som den första europé som någonsin spelar i ett kanadensiskt amerikanskt proffslag. Uffe, hur känns det 5 timmar innan? Jo, det är utan tvekan så det är ju lite nervöst och det har varit väldigt uppståndelse nu när den första europén som de säger ska debutera här och det är inte stor skillnad mellan succé och bakslag så det gäller att verkligen ligga i ikväll. Rangers möter Boston i Madison Square Garden. Ulf Sterner, nummer 5, med pucken. Han får mycket speltid. Press och publik är nyfikna. Och det är en helt okej debut. Rangers vinner med 5-2. Svenska tidningar skriver att han klarar sig hyggligt och att han överlevde. Och det var, kan man säga, som i vilda väsen. Det var pris på mitt huvud. Mot Montreal blev han nedslagen av lagets värsta buse. Och pucken var långt borta, kom och klippte mig på hakan så jag trillade. Då tänkte jag snart, här ligger jag kvar. Och det gjorde jag. Då blev jag kallad fegis av spelarna i egna laget. Så jag har gått upp istället och fått sig en omgång och tänderna utslagna. Då har de accepterat det. Det blev bara 4 matcher i NHL för Ulf Sterner. Inga stora pengar. $5,000 i årslön för en rookie. Fult spel. Och så en saknad efter hur saker var hemma i Sverige. Det fanns ju inte lagkänslor, det fanns ju inte kamratskap. Alla spelar för sig. Ulf Sterner fortsätter att gå sin egen väg. Han skriver på för uppstickarklubben Rögle i näst högsta serien. Och han öppnar en sportaffär i Ängelholm och säger att han tjänar mer pengar där än i NHL. Jag får säga att jag ser väl först och främst att jag har ett bra jobb och drägliga förhållanden och får bo trevligt och det är en plats där man trivs och så. Sterner tar Rögle till högsta serien. Han spelar för Färjestad. Han spelar för Frölunda. Ett hockeygeni som aldrig stiger undan. Och får rubriker av alla slag. Ja, Jens, så här var det på 60-talet. Han slåss i nästan varje match. Stoppas där nu. Ja, men nu är jag mycket snällare. Han var stenhård och tacklade väldigt hårt mot Sarri och allting. Men han var duktig. En toppidrottsman som är i form, han är lättretad. Så det gäller bara att tygla humöret på rätt sätt där. Vi kunde mötas på en torsdag och det var nästan slagsmål. Men sen var det någonting med Tre Kronor. Vi vart ett lag när vi träffades. I slutet av 60-talet går Tre Kronor igenom en generationsväxling under förbundskapten Arne Strömberg. Upp högre! Kvar från den gamla tiden är Ulf Sterner som nu är lagkapten. Landslaget som växer fram går rakt in i det svenska folkets hjärtan. I mål den oändligt populära Leif Honken Holmqvist som trots många skador inte vill spela med ansiktsmask. Ja, på träning kan man ju ha det. Vet du. Ja. Och sen får man ju se hur det blir på matcherna. Ja. Det är mina på träning som jag gillar som mest i alla fall.
Man tänker att det helt enkelt är fler skott på en träning än i en match. Intresset för ishockey exploderar i Sverige när två hockey-VM i rad arrangeras i Stockholm 1969 och 1970. Men alla i laget fick inte ledigt ifrån jobbet. Så att då jobbade jag på dagarna och sen så spelade jag och tränade på mellan lite grann där. Så under VM så jobbar du hela dagarna så spelar match på kvällen? Ja. Men det passade mig tror jag rätt så bra. Han skulle ta mig, den jävla. Oj! Vilken jävla ska jobba, skubben! Tre kronors kamp om guldet på hemmaplan får det svenska samhället att stanna upp som det aldrig gjort tidigare när det handlat om sport. Så undra på att arbetsplatserna avfolkades i eftermiddags. När ska ni gå hem idag? Ja, jag tänkte gå 5:00 i 4:00 idag. Varför det? Ja, det är inte svårt att gissa det i ishockey. Tre kronor förlorar knappt guldmedaljerna till Sovjet vid bägge tillfällena. Men svenska amatörer har spelat jämnt med heltidssatsande öststatsproffs. I Sverige är den stora vinnaren spelet ishockey. 20 år tidigare fanns det knappt någon i publiken som kunde reglerna. Nu såg 82% av svenska folket den avgörande matchen mot Sovjet. Än idag är det alla tiders tittarrekord när det gäller sport i svensk tv. Ulf Sterner, tyskungen, har gjort resan ifrån Dårbingen i Deje till NHL och kung av hovet. Han blir vald till VMs bästa forward. Den fina utmärkelsen finns kvar hemma i skåpet. Det är klart man är stolt, men man går ju inte och visar den varje dag. Nu fick jag skruva ihop den och börja på att ramla isär. Han är väl som mig. Trots allt har det blivit vardag igen. Det finns inte längre 9200 åskådare vid varje tillfälle Honken och de andra ska göra en insats. Och det ser ut som om alla i landslaget skulle bli vid sina läster. För i publikmassorna gömde sig inga utländska värvare. Men saker är på väg att ändras. Snart börjar en ny och omvälvande epok i svensk ishockey. Jag vet det då. Jag får det också. Salming. Här kommer Hammarström. Möter Nairop igen. Salming tvärvänder. Björn Johansson. Och Salming. Och så Jens Lind och Albert Svanberg berättar den svenska hockeyns historia. Andra delen. Börje Salming är huvudperson i en resa som rymmer allt från slagsmål till stående ovationer. Det är början av 70-talet i Sverige. Förändringarnas tid. Även när det gäller ishockey. Proffsishockey eller inte har varit den dominerande frågan i svensk ishockey i vinter. Försvinner våra bästa spelare till NHL-ligan i Kanada. Och det skulle ju vara en väldigt, väldigt fara för svensk ishockey. Man var ju förrädare. Va? Det var ju samma som Björn Borg flyttade till Monaco. Då var han förrädare. Sen Stenmark flyttade dit lite senare. Då är det applåder istället, va? I det svenska folkhemmet, där Socialdemokraterna har styrt i decennier, ses idrottsrörelsen som en del av bygget. Men nu utmanas gamla ideal av ett helt annat system, där pengarna är hisnande
och slagsmål och blod en del av showen. Vad ska ni över och bli ihjälslagen för? Det fick man ju höra var och varannan dag. Och vi förstod att vi skulle få mycket stryk. Och mycket stryk fick vi inledningsvis. Man visste att det fanns några stycken som inte brydde sig halv sju. Om de liksom tryck klubbar rakt genom skallen eller sånt där. Förr var spelarna amatörer. Drömde kanske om att få ett vanligt jobb genom klubben. Nu kommer de stora pengarna. Och efter det blir inget sig likt. Det här är berättelsen om hur allting började. Om pionjärerna. De som bröt ny mark och gjorde ishockeyn till vad den är idag. Vi är i vildmarken norr om Kiruna. Salmi. Några ensliga hus utspridda vid vattnet. Det är allt. Från denna by, dit det svenska vägnätet inte når, har en av svensk ishockeys allra största sina rötter. Det var ju farfars far då, som byggde först här. Då. När det var ingenting här så kom han hit på den här ska vi bo. Det är en väg som går här, bara mellan byarna. Så det är ingen som kan komma från Kiruna utan det är helikopter eller gå hit. Eller båt. Jag brukar säga ingenmansland. Men här kommer vi in. Så här är äldsta delen. Det här var första lilla huset här då, som kom upp och här bodde ju våran farfars och morfars far, heter han. Petter heter han. Så här bodde han. Komma härifrån och ha de rötterna och det är jättestolt över. Canada Cup 1976. Den stående ovationen som Börje Salming får inför matchen mot USA är inbränd i den svenska ishockeyhistorien. Han reser sig upp. Han står upp. Ja. Börje Salming. Och det är Börje Salming igen. Ja, det var en riktig rökare. Jamming the brakes on. Back to Salming. Score! Han har gjort resan ifrån Salmi till superstar i NHL. Börje Salming till höger föddes i april 1951. Storebror Stig, 3 år äldre. Och mamma Karin. Och här har vi Börjes pappa Erland. Det är från byn Salmi som familjen Salming har tagit sitt namn. Här vistades bröderna mycket och det var hårt arbete ifrån unga år. Det var inte bara att man skulle vara här och springa och ha roligt. Det är klart vi ska ha roligt och det fick vi ha. Men man skulle också göra rätt för sig, det tycker jag är bra om man får lära sig det. Och det har man tagit med sig mycket. Men vardagen och hemmet fanns i Kiruna. I över 100 år har gruvan varit stadens livsnerv. Börjes pappa var en av alla som jobbade under jord. 35 år gammal fastnade Erland Salming i ett transportband och fick tinningen krossad. Kvar blev änkan Karin med Börje 5 år. Och Stig 8.
pappa åker iväg på jobbet och kommer inte hem någon mer. Och det är väl det man har minnen av, att det är ett vårdslöst dygn där mycket händer. Och det var väl så att det kanske var mest jobbigt att se att mamma mådde så dåligt under tiden. Så att det var väl kanske det jobbigaste. Det enda jag kommer ihåg om när vi var på var vi bodde då på i Kiruna där, så hade min pappa de, på den tiden så hade de tog dem i hem som alla folk kom och titta på då, på andra. Då hade de kissan på gården. Men då var man ju och lekte, för då lekte man ju runt omkring den. Jag tror man inte förstod att han hade dött. Men han låg på gården. Ja, han låg på gården på bockar. Så var det på den tiden. Vi var ju mycket för att sköta oss själva på något vis, man säger framledes där. Så att det är väl så att vi har väl hjälps åt, både jag och Börje, med saker och ting, så att vi har kommit dit vi har kommit. Idrotten, och då särskilt ishockey, blev ett sätt att fylla tomrummet för två faderslösa pojkar. 6 år gammal fick Börje sina första skridskor. Han ärvde storebrorsans gamla. Det spelar ingen roll om de hade varit 10 när man förstår, så hade jag på mig dem där. Man var bara så stolt av pappas skridskor. Ja. Sigge har ju varit min förebild, det kan man lugnt säga. Och det är klart han har format mig. Man fick ju mycket stöd av honom också. Och det var kanske väl rätt, för man försökte hänga på. Han var nog bra läst på mig. Bröderna Salming lever i ishallen Mattojärvi. Stig spelar i Kiruna AIF och några år senare kommer Börje med i pojklaget. Han vill göra allt som sin storebror gör. Sverige i början på 60-talet. En strävsam tid då mycket förändras, men ännu inte idrotten. Landslagsspelarna hade vanliga jobb. Man lirade hockey på kvällar och helger. Här ett uppsluppet träningsläger med 3 kronor. Idrott sågs fortfarande som en lek, en hobby. Man spelade för kompisarna och äran. Och man höll sig i en trygg miljö på hemmaplan, ofta i samma klubb. Men det fanns de som gläntade på dörren till en helt annan värld. Landslagsmålvakten Kjell Svensson kunde ha blivit den första svensk fostrade spelare att göra debut i NHL. Ligan där det är ett yrke att vara hockeyspelare. Vi kunde ha blivit de första, helt klart. Här är han i Toronto Maple Leafs tröja i en träningsmatch 1963. Tillsammans med Carl-Göran Lillstöven Öberg provspelar han för Toronto. Det var ju en annan konkurrens där då när man var på det där träningslägret. Vi var ju där för att vara med och slåss om jobben. Och det var ju bara 6 lag i NHL på den tiden. Så att det var ju ganska tufft. Alltså det gick ju mer eller mindre ut på att man skulle skada varandra. För att få en plats i laget. Kjell Svensson tackade nej till ett NHL-kontrakt. Brutalt spel, för dåligt betalt. Och så väntade en civil karriär på hemmaplan. Jag hade ju en bra chans, men ja, jag tog den inte. Men Svensson skulle 10 år senare spela en viktig roll när det gäller svenskars intåg i NHL. I Kiruna är det bara ishockey som gäller för en ung Börje Salming. Han har uppfyllt sin stora dröm att ta en plats i Kiruna AIFs A-lag. Börje har gått ut grundskolan och fått ett jobb som svetsare i gruvan. Vi fick inte gå under jord då, på grund av pappa dog då. Mamma förbjöd oss att gå ner i gruvan. Hon tyckte inte det var något roligt eftersom man dog där nere. Så. Ja. Och det kommer man ju förstå.
Storebror Stig flyttar 1968 till Gävle och spelar för det nya mästarlaget Brynäs. Här finns en ung tränare vid namn Tommy Sandlin. En ny epok har startat i svensk ishockey. Återigen ska börja följa i Stigs fotspår. 1970 kommer han till Brynäs, en klubb med massor av stjärnor och en speciell mentalitet. Ta de här jävla rätt upp och ner, va? Skit här! För mig att komma dit till de här killarna, men hälften av laget var ju landslaget. Man sa ju inte knyst när man kom dit, utan man bara lyssnade. Och den andan som de hade var ju att på träningar, allting, liksom vi gav järnet. Försöker du köra slut på dem? Det är vissa dagar. Vi drevs nog av varandra, så att säga. Och det är klart att stämningen var inte alltid så där väldigt, väldigt social och så här, utan det var väldigt stora krav, och emellanåt så var det en väldigt irriterad stämning i omklädningsrum och på träningar och även under matcher. Det finns bara en sak idag, och det är att det ska vara vinst. Det var jävligt länge sedan som det var riktigt spel. Ja, det var dåligt att inte göra mål. Det håller jag med om. Men du har ju fri du också, Anna, och missa. Det var bara att gilla läget liksom, och alla skällde på varandra. Det var inte jag heller van med ifrån min timmer och tid då. Det var väl mer att vi försökte uppmuntra varandra, va? Men här var det väl en mindre portion uppmuntran, och det var mycket skäll, va? Jo, men alla var ju dåliga igår, även jag. Men samtidigt så tror jag att det var nödvändigt för att vi skulle kunna anstränga oss till det yttersta, för det var ju det här gick ut på. Det gick ut på att vi skulle vinna. För att få större intensitet och större intresse på träningens tvåmålsspel så har vi viss form av belöning. Och det gör ju att det är hårdare och tuffare spel på våra träningar än många matcher. Ja, men det var ju interna matcher som var rena kriget, alltså för att vi skulle vinna över varandra. Så att det påstås ju att Sandlin satte mig och började i olika lag för att det skulle bli mera vårdslöst. Då tyckte vi väl att, eller tyckte jag att Börje kanske någon gång gick för långt och tvärtom. Va? Så att det vart väl inte så jävla gulligt alla gånger. Utan. Han tyckte att jag var ful och jag tyckte han var ful. Liksom, alltså där. Så det bara boom, och det var Tommy som tyckte det. Han tyckte det var roligt. Ja, ja, slogs. Vi hade väl liksom någon batalj där som vart lite diskussioner kring. Va? De släckte lampen och hoppades att vi skulle komma därifrån, men vi var kvar ändå. Va? Så att, jo då. Men sen när vi spelade tillsammans, när det var ett match, ja, då var det liksom, skulle någon röra oss liksom. Ja, det var ju, han var ju bom, då är det. Han var tittat, det säger åt den fan. Ville, säg åt han. Jag var ju snäll mot Sigge, han var helt galen. Jag kommer ihåg, det var några stycken som hade gjort någonting på våran, så Sigge sa, struppa ner det hörnet, så struppa ner, så kommer jag sen, så ja. Ja, det var bara säga, ja, struppa ner, så kom Sigge bara så. Det hände jättemycket sånt här på plan också liksom. Jag tror det var många som var rädda när vi var ute, tror jag. Det var ingen rolig att spela mot oss i alla fall. I arbetarens staden Gävle har många spelare i Brynäs tunga jobb. Upp tidigt även dagen efter match. Stig har familj, satsar på en utbildning, men Börje verkar sakna ambitioner utanför ishockeyn. Ja, det var nog buster och godis hemma i soffan, tror jag. Så att det vart väl något sådant där. Skulle jag säga, försök till kloka ord mellan varven. Men ja, jag menar, han hade ju många år på sig att kunna lösa saker och ting. Hösten 1972 hände någonting stort på Johanneshov. Kanadas bästa landslag genom tiderna ska spela en träningsmatch mot Tre Kronor. Nordamerikanerna är mitt uppe i en historisk matchserie mot Sovjet.
Aldrig tidigare har blågula amatörer ställts mot NHLs främsta. Det är som två olika världar ska mötas. Och det blir en match som förändrar svensk ishockeys framtid. Vi hade ju bara tränat en vecka före innan de här matcherna i stort sett. Så vi var ju inte ihopspelat på något vis och var ju inte alls uppe i varv. Det är inte klart att jag var nervös, men samtidigt var det ju roligt att få spela mot de här höga liksom Esposito och de här lite halvgalningarna. Kanadensarna är precis så hårda och fula som alla har trott. När första perioden är slut, då blir femman Börje Salming överkörd av storstjärnan Esposito. De var ju lite tuffare och de hade ju sina metoder hur de spelade lite fult. Och man, lite så här efteråt så vet man ju hur de tänkte, här kommer vi. Vi får röra er, men ni får inte röra oss. Det har de i den mentaliteten att de är ju så starka där. Hallå, om vi skulle få en klubba i skallen, det var det rätt. Mot slutet blir det brutalt. Kanadensaren Hadfield slår sönder näsbenet på lagkaptenen Lars-Erik Sjöberg. Det viktigaste beskedet som matchen gav var att Tre Kronor, till de flesta stora förvåning, höll jämna steg med de välbetalda superstjärnorna. Så bra var de inte. Det är en känsla, fick jag. Att vi kunde slå dem det, med skridskåken och allt det så här. Det visste vi. Nu ledde vi med 4-3 när det bara var någon minut kvar. Då Esposito peta in en puck under Kurt Larssons benskydd där. Så det blev 4-4, men det var lite avgörande för min egen del. Då hade vi ju ändå bevisat att vi kan spela jämt med de bästa ifrån NHL. Där såg jag att de var inga övermänniskor och allt sånt där. Men det tyckte jag, det var inte så märkvärdigt. Nu börjar flera i Tre Kronor fundera på att bli proffs. Men för en spelare tog drömmen om NHL fart långt tidigare. En av de märkligaste proffsresorna i svensk ishockeys historia inleddes i Grums i Värmland. Året är 1961. TV gör ett program om stans lovande hockeyungdomar. Killen i ljusa tröjan är 14-årige Joa Widing. Den här dagen gäller det att ta teknikmärket i guld. Och Joa briljerar. Han var en naturlig hockeyspelare. Han hade det här liksom i blodet redan från start. En av ledarna på isen var världsmästaren ifrån 1957, Eje Lindström. Han var riktigt duktig. Och så han var stark också för sin ålder. VM i Stockholm 1963 föder många drömmar. Joa Widing längst ner har sett Sverige vinna på Johanneshov. Han bor nu i Göteborg och spelar för Gais, där en kanadensisk tränare uppmuntrar 17-åringen att söka lyckan i Kanada. Och med hjälp av honom får Joa kontakt med en klubb.
Hösten 1964 packar elektrikerlärlingen sina väskor och lämnar Sverige. Utan att kunna engelska åker han på egen hand till Brandon på den kanadensiska prärien. Då tänkte jag ju, det här är ju något fantastiskt. Var det en grabb härifrån? Han ska provspela för ett juniorlag som tillhör New York Rangers organisation. Brandon Wheat Kings. Joa är en främmande fågel i en liga med kanadensare. Och mer än 50 år senare så minns folk svensken som kom till stan. Yes, I remember back in the early 60s, Juha Viiding came. Great skater, great puck passer, and he, as you guys know, he could really score goals. Owen Brandon, everybody. There you would not have been able to stop anybody on the street who would not know who he was, because he just dominated the league. And everybody loved him. Like, he didn't have a chip on the shoulder, wasn't rough playing. He was a good hockey player. Okänd i Sverige. Juniorstjärna i Kanada. Joa Viiding tar en väg som ingen svensk gjort tidigare. He was like the first one. You know, he wasn't like the kids today that are going over and, you know, are following, you know, all these hundreds of Swedish players who've gone before. He was breaking ground. You know, when he went to visiting arenas like away from home, that people went to see him. He was that good. Framgångarna gör att Joa Viiding hösten 1969 gör debut i New York Rangers. Han är den andra svensk efter Ulf Sterner att ta steget från svensk hockey till NHL. Joa, 22 år, center, självsäker. Hans karriär som bara pekar uppåt är närmast okänd i Sverige. Efter ett halvår i Rangers blir Los Angeles Vidings nya adress. Och i LA Kings blir Joa känd som Whitey. Big handsome Swede with his white hair. We used to tease him all. Now here comes handsome with his white hair. I don't think there was anybody in the National Hockey League at that time when he arrived with the LA Kings that had that skating ability. Här kommer Joa i mitten och passar. He was by far the best skater, the fastest on that hockey club. It was a pleasure to play with him. Plus, he was a great guy off the ice. We lived about three doors down from each other in a condo. And, you know, games we'd drive together. He was just a fun guy to be around. Det var här i The Forum som LA Kings spelade sina matcher. I början på 70-talet var Joa lagets stjärna. Och här står han med sin stora bil och sin lilla son. Joa är lagets vicekapten. Han är center i den bästa kedjan. I thought our line was the third or fourth grade line in the league, because he was the big centerman in the middle. And he made the line. He passes, anticipated by Long, who steals. Hooks it ahead, fighting is there. Very, very intelligent hockey player. Knew the game very, very well. Han har gift sig med kanadensiskan Susan ifrån Brandon. Och Joa, från landet långt borta, vinner LA Kings poängliga tre säsonger i rad. It's funny when I hear that, you know, people in Sweden aren't that familiar with him. But he was a pioneer, right? Hemma i Sverige började hända saker. Allt fler i Tre Kronor talar om att bli proffs.
Den som visar vägen är en 24-årig värmlänning spelande för Västra Frölunda. 1972 skriver backen Tommy Bergman kontrakt med Detroit Red Wings. Och nu handlar det om pengar på en annan nivå än tidigare. Jag tjänar väl en... Kanske första året tjänar jag väl en 40-50 000 dollar. Jag skrev mitt kontrakt själv. Jag hade ingen advokat. Nej, man var ju förrädare. Va? Det var ju samma som Björn Borg flyttade till Monaco. Då var han förrädare. Sen Stenmark flyttade dit lite senare. Då är det applåder istället. Va? De första som blev proffs fick höra att de var svikare. Att de valde pengarna för klubben och kamraterna där hemma. Du är ägd av någon, det låter som slavtiden, hur känns det? Ja, det är väl lite slavhandel nu. Kan det hända till dig också att de säljer dig till någon annan? Ja, det kan man göra. Kan man inte göra någonting åt. De trodde ju inte att man kunde spela hockey på något annat ställe än i Nordamerika. Eller i, vad ska jag säga, i Kanada. För att jag tror det var 5 amerikaner i ligan. Och resten var kanadensare. Så att det var ju deras sport och det var ju deras allting. Så det var ju lite annorlunda. You know, considering that Tommy arrived here from a foreign country, I really have to acknowledge his efforts. He's blended in extremely well with the players. So as a result, he's really been an asset to our hockey club. Tommy Bergman passar i NHL. Mycket beroende på en talang han inte visste att han ägde. Jag kunde slåss. Utan att, jag har ingen aning, jag har aldrig gjort det förut. Va? Men det var naturligt. Min första slagsmål var mot Dave Schultz. Va? Det var mitt överhuvudtag första slagsmål. Ligans värsting, Dave Schultz i Philadelphia. Det slutade oavgjort. Jag visste ju inte hur man var. Va? Kom in i omklädningsrummet så var det ju liksom... Så man har vunnit Stanley Cup, va? Då bevisar jag att jag kunde göra det här. Va? Var du rädd någon gång? Jag tror att alla som spelar hockey har varit rädda. Va? Rädsla är någonting som man övervinner. Va? Är man inte rädd så är det något fel. Va? Men det är frågan om att kunna övervinna de här sakerna. Va? Bergmans framgångar gör att efterfrågan på svenska spelare i NHL ökar. Lite senare följer Toronto, en annan svensk i Sverige. Och han var ju där och skulle scouta Inge som var att spela landslagen. Och sen såg de mig där och jag fick matchstraff och allting. Jag vet inte vad han såg för någonting. Men någonting måste han ha sett. För han kom in i omklädningsrummet. Jag var ensam där. Kom han in och bara gav mig kortet, Maple Leafs och frågade om jag var intresserad av att spela hockey i Kanada. Och jag bara, oj, det kunde ingen. Så jag sa bara, yes. Och jag bara, det var så här, yes, okej. Okay. I'll be in touch, det sa han bara. 1973 spelades VM i Moskva. Femman i Tre Kronor, Börje Salming, slår igenom. I båset, den gamle landslagsmålvakten Kjell Svensson, som nu var förbundskapten. Han kunde ge några värdefulla råd. Då stod han och säger som början. Jag vill att du ska spela hockey. Du ska vara på isen. Jag vill ha på isen. Sluta med de där jävla dumheterna nu och jaga domare och skrika åt folk. Utan, du ska bara spela hockey. Jag vill ha på isen hela tiden. Och jag tänkte, vad fan? Ja, men det låter ju vettigt. Inga gubbar framför kassen. Jo, nu kommer Salming till Lundström. Salming i nät! Och passning från Lundström. Kriterar Salming. På plats i Moskva fanns också Torontos scouter för att titta på Salming och Hammarström. Och de fick se det här. Och Salming. Han gör mål! Han gör mål! Han går själv och sätter pucken i denna underbara Salming. Silver för Sverige. Succé för Salming. Sen ett avgörande samtal med Kjell Svensson om intresset från Toronto. Och han sa bara, åk.
Han sa bara, åk, det är Marco, du kan alltid komma hem, sa han. Åk, du måste åka dit. Ja, jag sa definitivt att han skulle ta det och ge sig iväg. Han hade ju mer eller mindre struntat i skolan och det alltihopa och bara hade det här. Och där, jag fick, när han sa det, då sa ja, men då var det, då fanns det en chans att jag skulle säga nej, att jag inte skulle åka dit. Tidigt i morse flög två av våra bästa landslagsspelare, Inge Hammarström och Börje Salming från Brynäs, till Kanada för proffsförhandlingar. Tror ni att ni kommer att räcka till i en hård professionell NHL-liga? Ja, det vet man inte, men jag ordnar tror jag. Vid samma tid går rykten om att en europeisk proffsliga ska starta med förgreningar till Sverige. Och det skakar om den svenska idrottsrörelsen. Ja, för det första är det ju ett helt främmande inslag i vår svenska folkidrott. De har helt andra syften än vad som är vägledande för svensk idrott. Deras avsikt är ju att på kortast möjliga tid få största möjliga avkastning på det kapital de satsar. Och de kommer hit för att skumma grädden av mjölken. De kommer inte att känna något socialt ansvar för ungdomsidrott eller breddidrott eller någonting sånt där. Det blir ingen proffsliga i Europa. Men Hammarström och Salming har bestämt sig för NHL. Vad ska ni över och bli ihjälslagen för? Det fick man ju höra var och varannan dag. Och ja, men så vi måste ta chansen, så ja, när vi har fått den nu. Bara. Brynäs försökte ändå matcha budet. Men på en lunch fick ledaren Breit Hellman höra vilka pengar det rörde sig om. Ungefär 800 000 kronor per år, i en tid då medellönen i Sverige var cirka 50 000. Då Breit fick höra de sömmorna och sa, ja men då är det inga att fundera på, då ska ni åka direkt, sa han. Men, sa han, ni får betala lunchen, sa han. De två Toronto-svenskarna anländer hösten 1973 till den brutalaste eran i nordamerikansk hockeyhistoria. Scener som det här. Vardagsmat. Värst av alla i NHL, Philadelphia Flyers, som vinner ett par Stanley Cup på rena gangstermetoder. Hade man teckning bredvid deras bås, då hängde de med båskanten och bara skrek på dem. Sam, jag ska kill you, I'll kill you. Sen hade man en jävel som stod bredvid också och sa så, rör du pucken så slår du ihjäl. Det är hårt spel, men det är inte rent. Va? De försöker i stort sett att försöka skada spelare. I Philadelphia minns jag, liksom, de skjuter slagskott på oss i vaderna bakifrån på uppvärmningen till exempel när vi åkte runt i våran zon. Det var inga små pojkar heller, va? Utan det var ju de som i regel vägde 10 kilo mer och var liksom proffs på att fightas. Va? Ramlade man på rygg visste man att det var inte så att de stod där och ja, men nu ger du eller något sånt som man kunde säga hemma kanske, utan de matade ju bara på. I vissa lägen kunde man vara rädd, va? när de jagade en efter avblåsningar. Börje fick en spearing, minns jag, i bröstet där nere i Philadelphia som hade kunnat i stort sett avsluta Börjes karriär. Va? Han kom bara så här, boom. Det var lans, bara rakt ner, bara skickade han rakt i bröstet. Han träffade mig, bara stöv som en oxe. Han fick 2 minuter och jag kom väl upp och kom väl in i båsen, men man mådde inte så bra då inte. För liraren Inge Hammarström var den tidens brutala miljö i ligan inget som passade hans spelstil. Han ville spela hockey. Det är synd att inte flera får se han. Hur bra han var där borta när han spelade på 70-talet. Skulle han ha fått spela på 80-talet där, då hade han gjort liksom 50-60 mål lätt. Salming klarade isens laglöshet på ett annat sätt. Men ju bättre han spelade, desto värre blev det.
because he was so good, he was targeted by the other team. The tough guys back in the 70s wanted to get him off his game, so they would spear him or do things. Did I like that? No, not at all. But it was part of the game that the rules allowed, and if you could get one of your opposition players off their game and give you a better chance of winning, the teams would try to do that. But Borja, it didn't change his game. He played hard through it all, you know? Toronto kallas ofta för ishockeyns Mecka. Hemmaarenan har varit utsåld sedan 1949. De kräsna fansen tog genast Salming till sina hjärtan. Hans stora utveckling kom första två åren i Toronto. Då exploderade han fullständigt och visade sidor som inte jag hade sett förut, va? He's got it in the corner. Lanny McDonald's trying to get it in front. It came out front. And Otis Salming. He's been lucking it well in training camp and in the first two games. Han var fenomenal framåt. Ännu bättre i försvaret. Ingen täckte skott som svensken ifrån Kiruna. Jag brydde mig inte om jag fick en skott i huvudet eller någonting. Jag var lite brutal mot mig själv faktiskt. Det var någon som sa att jag var mer kanadensare än kanadensaren själv. Det var någonting som kom bara, och utan att jag visste om det. Utan det var, jag fick det skott bara, det hade jag gjort hemma. Barndomen i vildmarken och i en gruvstad. Utan en pappa skapar en särskild hårdhet. Offervilja märktes inte minst i alla landhockeymatcher. Ibland spelade man ute och målvakt och allt sånt. Och det var där man slajda och kastade och täckte skott. Och det kom automatiskt när jag spelade hockeyn. Det var ingenting som jag tänkte, nu ska jag täcka skott. Utan det bara pang så small det. Och det har jag tagit med mig hela vägen faktiskt i Kanada också. Man fick en liten kick av det också. Man fick lite adrenalin när man fick en smäll. Så jag är bara glad att jag inte har svalt en puck. Men man har fått lite överallt annars. Liksom så här. Så hade man lite skador, det är klart det fick man ju. Det förstod man ju. Jag menar, sy, det var ju ingenting. Jag tyckte inte det var något problem egentligen. Samtidigt som Salming slagit igenom i Toronto har Leksand tagit över efter Brynäs som bäst i Sverige. Tror du att det går att behålla ett sånt bra ishockeylag i en liten ort som Leksand när man drar till storstäderna, när dessutom proffsishockey står för dörren? Ja, vi vet ingenting om proffsishockeyn än. Utan, vi får väl avvakta den frågan och se vad det ger. Men jag hoppas att vi får behålla killarna. Känslan för ishockey måste komma ifrån hjärtat. Och det har vi visat till Leksand, att ishockey kan man driva genom att det kommer från hjärtat. Men inte ens Leksand med sin klubbkänsla och tradition kan stå emot den nya tiden och behålla sina spelare. 1974 flyttar stjärnorna, bröderna Christer och Tommy Abrahamsson, till Nordamerika. De har värvats till en helt ny proffsliga som konkurrerar med NHL. Den nya ligan heter WHA, World Hockey Association. Plötsligt finns det två helt olika ligor i Nordamerika. WHA-klubbarna behöver snabbt hitta spelare som kan sälja ligan. Efterfrågan på svenskar ökar, och det är särskilt en kanadensisk klubb som visar stort intresse, vilket även uppmärksammas i svenskt musikliv. Final, the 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 final,
Winnipeg ligger på de öde kanadensiska vidderna i Manitoba. 1974 kommer fyra svenskar till Winnipeg Jets. Många fler ska ansluta de närmaste åren. Bland pionjärerna, Anders Hedberg från Modo och Djurgården. Centern Ulf Lillpröjsa Nilsson ifrån AIK och backklippan och landslagskaptenen Lars-Erik Sjöberg. And we said, Anders, if you were in Sweden, how would you say your name? Anders Hedberg, say that again. He goes, Anders Hedberg. Hedberg, Lars-Erik Sjöberg. We tried. It's Hedberg over to Sjöberg. They drop it back to Nilsson. Well, Nilsson, you can't screw up. Comes out of the corner, Sjöberg has it. Over to Hedberg. Took about a month and somebody said, you better just go back to Berg. Hedberg and Sjöberg. Den nya VOA-ligan var hockeyns svar på Vilda Västern. Anfallarna Hedberg och Nilsson blev värst utsatta. Det var hela tiden alltså. Det var ständigt. Och den här känslan ibland att du går på en svart gata och så kommer fram till ett hörn och du vet inte vad som döljer sig bakom det här hörnet faktiskt. Jag hade speciella skydd för armarna liksom, så att, för det var mycket sån här crosschecking. Och ja, jag var väl blå svart över hela kroppen. They were just being run by everybody in the corners, high sticks, slashes. They'd come out of a game looking like they came out of war. They'd be saying, "Hey, you're taking our jobs, you know, we're going to kill you." They took a lot of that crap. Men svenskarna får stöd av en av proffsishockeyns största genom tiderna. I Winnipeg spelar Bobby Hall som dominerat i NHL i 15 år. Det är runt Hall som hela ligan har byggts. Och Hedberg och Nilssons första träningspass paras de ihop med superstjärnan. Uffe, jag sa, vem vet, vi fattar ju att fungerar det spelar ingen roll, va? Ja, vi visste inte riktigt vad vi skulle förvänta oss, men bara att få vara ute på isen med Bobby Hall. Everybody stopped. Dead after they did one line shift. Nobody could believe what they saw. Första gången vi var på isen så kände vi att oj då. Det här kommer fungera alltså. Bobby started crisscrossing and they started crisscrossing. It was tip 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 tip, puck just went boom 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 in the net. Ja, det var som musik faktiskt. Det var helt underbart. In about 2 seconds, they were aligned. there was no doubt about who was playing with Bobby Hall after that one first practice. I'm going to play on the left side with Alf and Anders, and I'm really looking forward to a great year. Bobby went on a one-day strike against violence because of the way that Alf and Anders were treated. But they sucked it up and they went out and played the next day, and that even pissed the other players off more. Hey, it had no effect at all on them. The Jets were just, that first year, they were killing everybody because of the Swedes. Hall at the faceoff circle to the side of the net to Nilsson. He looks, pass across, Hedberg, he shoots, he scores! Som nykomlingar gör både Hedberg och Nilsson över 100 poäng var det första året i ligan. Och det är ändå bara början på succén. Nilsson in over the blue line, Deeks in defense, backhand, rebound, gun jams it all. Nilsson at center ice, right wing pass, Hedberg gonna break away, shoot, score! I alla tider hade ishockeyvärlden varit uppdelad. Europa, den så kallade amatörvärlden. Där ställdes Tre Kronor mot Sovjet och Tjeckoslovakien, vars spelare i praktiken var statsanställda, heltidsproffs.
I Nordamerika fanns stjärnorna i proffsligorna, där få brydde sig om landslag. Att världens bästa spelare, ifrån öst och väst, skulle mötas i samma turnering ansågs länge som en helt omöjlig tanke. Men allt ändrades 1976 med Canada Cup. För första gången skulle världens bästa landslag ställas mot varandra. Uppståndelsen går knappt att överdriva. Kanada hade stjärnor som Bobby Hull, Bobby Orr, Daryl Sittler och Phil Esposito. I consider the Swedish team the number one and the prime competitors to us because I feel with Isaac Salmin and Hammarström and the two kids from the Swedish Winnipeg Jets and a couple other guys from Winnipeg Jets that they're going to be a very tough hockey team. Ny svensk förbundskapten är förre Brynäs-spelaren Hans Virus Lindberg. Han har tagit ut 10 proffs i laget. Båda bröderna Salming är med. Det är 3 år sedan de spelade tillsammans. Hur bra är det här laget, svenska landslaget, jämfört med andra landslag du har spelat i? Ja, jag tycker det är väl det bästa landslag tror jag som har varit. Och jag kan minnas i alla fall. Nu ska det vara tätt spelat. Ta ut en varsin gubbe och följ honom. Börje Salming, är det nyckelspelaren i ditt lag? Ja, jag tycker han är så pass bra så att jag har inte råd att ha honom i och vila helt enkelt. Utan han kommer väl att få spela ganska mycket. Tror att det kommer att bli bushockey eller kommer det att bli fin hockey i den här turneringen? Jag tror det kommer att bli fin hockey. Det är väl enda matchen vi kommer att spela mot. Det kommer att bli mot USA. Jag tror att första matchen. Då kommer de ge allting för att försöka slå oss. Men ja, jag vet inte. Får vi se. Tror du att de kan skrämma er, USA, i första matchen? Nej, vi vet vad som kommer att hända. Vi vet att det kommer att hända. Det kommer kanske bli lite slagsmål och sånt. Men får vi se. I Sverige är NHL fortfarande en okänd värld. Börje Salmings utveckling har skett utom synhåll för en svensk tv-publik. Därför är nyfikenheten nu enorm när Salming i direktsändning ska möta de bästa i världen. Det största ögonblicket kommer innan matchen mot USA ens har börjat. Det är kanske så här. Ja. Men han reser sig. Jag får upp. Ja. Jag måste snurra. Alltså, jag tog aldrig slut heller. Så man blev... Alltså, man var till, men gud, man, det var lite skämmigt liksom, på de andra. Titta liksom där borta. Liksom, vad är det här för någonting? Varför gör de så där? Så han är ju svensk. Och det var Börjes moment och Börjes... standing ovation och alla de här. Men också en spridning till oss övriga att ni är accepterade på ett helt annat sätt av publiken och framförallt va, men även motståndarna va. Och det har berört så många och det är så många som har från Sverige som har sagt som satt och tittat på det här mitt i natten och allt det som och så säger kommer fram du jag grät där så. Men jag tänkte va. Då förstår man att det har berört många och den tiden så visste de inte egentligen hur mycket vad vi gjorde där borta. Alltså vi var där men inte mer. Salming. Vi har vår mest rutinerade femma in. Här kommer Hammarström. Möter Nairop igen. Salming tvärvänder. Björn Johansson. Och Salming. Och så en spelare i Tre Kronor är helt okänd för den svenska tv-publiken. Joa Widing. Han som lämnade Sverige för Nordamerika redan som 17-åring. Nu är han 29. Fårad av många NHL-år. Lite otränad efter en lång sommarsemester. Vem är jag? Ja, jag är Johan Widing. Ja. Göteborg, Bröms. Ja. Och på senare år? Senare år har jag varit i Brandon. Och
Omaha, Nebraska, New York Rangers, Los Angeles Kings. Hur många matcher har du spelat i NHL? Mm. Jag har omkring, jag tror på rekord, har jag 492 matcher jag nere på pappret. Och han har väl varit i 7 säsonger i NHL-ligan. Plus att han är en duktig skridskåkare och en bra skytt. Har du någonsin sett honom spela? Nej, det har jag aldrig gjort. Jag kommer ihåg när han landade på Göteborg med en cowboyhatt och shorts. Det var på hösten. Det var en väldigt härlig kille som fick komma in i laget och gjorde ett väldigt gott intryck. Han kom med badtopplar. Man så hade han väskan bara slängt på axeln och så. Han såg så cool ut tyckte jag när han kom där. Så, ja, det var häftigt att se han. En skön kille, en snäll kille. Ja, jag har ju spelat mot Börje och Inge. De är ju med i Toronto, så jag har ju sett vad de kan göra, så det är säkert det finns mer killar som det är. Ja, jag vet inte hur bra man är, men jag spelar i alla fall. Bra fans for checking. Lidig till Ammarsson, vilken passning. Mål i Lidig och drar in pucken. Och det var Tord Lundström som sparkade fram den till Johan Lidig. Ja, och det var bra forecheckat där förut av Inga Hammarström och dem. De gjorde hjälpte så att det var ett fint lagarbete där. Börje Salming. Johan Lidig till vänster om sig. Att spela. Gör det nu. Lidig tar sig in i zon väldigt bra. Och vilken passning! Vilken mål! Sverige besegrade USA. Johan Widing gjorde en uppmärksammad debut och stjärnorna imponerade på alla sätt. Där kommer Salming. Vilken kraft, vilken fart. Har ni sett? Och så stod det också trots att han var hårt tacklat. Hedberg. Snabb som på. Och underbar passning. Och Roland Eriksson. I nästa match oavgjort mot stormakten Sovjet. Och en gång till. Och det är 1-0. Lillsjöjsa Nilsson, och vilket kallt mål och vilka fina passningar mellan Nilsson och Hedberg. Sjöberg och Salming ytterligare en gång och där har vi 2-0. Och där är bara rusar. Kapustin framförallt, men Salming är där och spelar till Anders Hedberg. Och gör mål! Börje Salming till Anders Hedberg och det är 3-3. Vilket underbart mål. Det tror vi Börje Salming storhet igen. Det är succé. Sverige är på väg mot final mot Kanada. Tre kronor ska bara klara av Finland som har förlorat alla matcher. Sverige leder med 4-1 när det oförklarliga inträffar. Finnarna går i kapp och vinner med 8-6. Och Sverige missar finalen. Men trots den enorma besvikelsen har svenskarna gjort en turnering som väcker respekt överallt. Och särskilt en spelare har presenterat sig för en hel ishockeyvärld. Salming, inte i skott position. Underbart, han vänder och vrider med pucken. Lars-Erik, Lillpröjtan. Salming. Ja, det är sådär det ska gå till. Kärleken till Börje Salming blir som allra mest tydlig när Sverige ska möta hemmanationen Kanada. Det händer igen. Being introduced as one of the starting six for Sweden, and you can hear the applause here at Maple Leaf Gardens for Börje Salming. Many are standing. Börje Salming får en andra stående ovation. Efter bara 3 år i NHL har han vunnit allas hjärtan i landet där ishockeyn föddes. Just listen to them. Here they are. Many are standing now. Everyone in the building is standing. For Börje Salming, he has scored 2 goals and 2 assists in the Canada Cup competition. Alltså hur kan de göra det med en svensk som kommer över där och så helt plötsligt får jag anställning istället för kanadensare? Typ. Då blir man ju lite... Så vi hade ju Darryl och Lenny McDonald från mitt lag som spelade i Kanada. Och de fick inte samma.
Man fick väl nästan nypa sin arm, i armen för att liksom förstå att man var där och upplevde det hela. Sånt har man ju aldrig varken sett eller hört, så att ja, det var mäktigt att få se lillebror så där. Börje Salming stannade 16 säsonger i Toronto. Fansens kärlek lika stor under alla år. Han öppnade dörren till NHL för europeiska spelare. Och han blev den första svensk att bli invald i International Hockey Hall of Fame. Och nu står han där, utanför Torontos hemmaarena. För alltid. Jag är helt galen, tänkte jag. Men samtidigt var man ju bra stolt också, eller hur? Va? Vi satt i där, vad är det, 14 stycken utanför. Då blir man så stolt egentligen. I nästa avsnitt. Ishockeyvärlden domineras av två stormakter. Kanadas miljonärer. Sovjets militärer. Sverige har aldrig vunnit ett VM där bägge lagen är med. Är det någonting som säger att vi någon gång i framtiden ska slå Sovjet? Nej, det är nog inte. Pengarullningen i NHL slår rekord med svenskar i huvudrollen. Ni är ju miljonärer, gubevars. Hur reagerar lagkamraterna på det? Det är klart, de förväntas nu att vi ska göra rätt för lite pengar också. Men för andra tar karriären en helt annan vändning. You get out of hockey, you better have something. And all he did was sit around. Vissa drömmer om att bli bäst i världen, men får bryta mark i skymundan. Andra drömmer inte om något särskilt, men skriver ändå för alltid in sig i ishockeyhistorien. Peter Pekka Lindmark, det räcker att säga det. Jens Lind och Albert Svanberg berättar den svenska hockeyns historia, tredje och sista delen. Om Tre Kronors kamp mot stormakterna och hur en målvakt från Kiruna låg bakom ett klassiskt svenskt VM-guld. Det var en tid då världen var uppdelad i öst och väst. Två helt olika system, politiskt och idrottsligt. I öst, Sovjets militärer. Ja, är det någonting som säger att vi någon gång i framtiden ska slå Sovjet? Nej, det är nog inte. Det är inte det egentligen? Nej. I väst, pengarna. Två svenskar gör resan från amatörliv till att bli NHLs bäst betalda spelare. Ja, det här är Anders och jag framför vår arbetsplats i New York, Madison Square Garden. I Sverige, mitt emellan stormakterna, bryter några ny mark i skymundan. Pia, är du bra som tränare egentligen? Andra jagar Tre Kronors första VM-guld när både Sovjet och Kanada är med. Det här är berättelsen om hur allting började. Om pionjärerna. De som bröt ny mark. Och gjorde ishockeyn till vad den är idag. I en fabrik i Piteå hittar vi en av Sveriges mest kända hockeyspelare genom tiderna. Hör du, jag börjar 5:30 till 2:30. Men jag är gammal så jag vaknar och då tycker jag det är ganska skönt att åka.
Ja, man hinner mycket då faktiskt. Efter karriären har Pekka Lindmark haft alla möjliga jobb. Nu arbetar han som montör. Jag trivs jättebra faktiskt. Det är ju... Man ska inte klaga. En gång var han Pekka med hela svenska folket. Två gånger vald till VMs bästa målvakt. Det vet arbetskamraterna runt fikabordet, men kanske inte hur det hela började. Så det är jag. Men träna gjorde vi, istället aldrig en träning, det kunde ju vara 30 grader. Det är som gruvstaden Kiruna kan stampa hockeystjärnor ur den frusna marken. Men Pekka Lindmark hade aldrig några ambitioner att nå toppen. Här står han till höger 12 år gammal med sin vän Göte Välitalo. Också han en blivande landslagsmålvakt. Jag tyckte det bara var roligt. Jag har aldrig haft en idol. Jag har aldrig tagit en autograf eller något sånt där. Det här var innan curlingföräldrarnas tid. Jag tror de aldrig har varit sett på en hockeymatch. De har tittat när jag spelade något VM. Man fick ju inte skjuts i träningen. Man fick ju ta sig dit med spark. Och... Det är inte som nu. Nu får man ju åka bil ända fram. I mer än 100 år har allt i Kiruna kretsat kring gruvan. Pekka behövde inte fundera på vad han skulle göra efter grundskolan. Man var ju skoltrött. Så jag började jobba i gruvan när jag var 16 år. Så det var ju väldigt tufft. Men det är ju perfekt. Lagom temperatur, jämn temperatur, sommar som vinter. Jag trivdes med det. Han tog en plats i IFK Kirunas A-lag. En rökande målvakt utan särskilda drömmar. Nej, jag hade gärna jobbat kvar i Kiruna i gruvan om jag hade varit kvar. Så att, och det trodde jag väl genom att jag var 22 år innan någon som värvade mig från Kiruna. 1979 började Pekka spela för Division 1-klubben Timrå. Hur blev du målvakt överhuvudtaget? Ja, det sämsta fick stå mål. Pekka, en jättetalang som inte riktigt uppskattade barmarksträningen. Springa, det är verkligen inte skönt. Men det är ett nödvändigt ont det här med sommarträningen, tycker du? Ja, verkligen. Man ska få köpa kondition. Men känner du inte att du får bättre kondition efter säsong då? Ja, det är klart lite grann. Va? Men ändå, när man kommer på is blir det helt annat. Då är det som man börjar från noll igen, tycker du. Ja, i alla fall. I Timrå får ishockey Sverige upp ögonen för Pekka Lindmark. Skandinavium 1981. Pekka gör VM-debut, 24 år gammal. Jag har inte spelat någon juniorlandslag eller något sånt. Jag var ju en sån där late bloomer, om man säger. Tre Kronor spelar en avgörande match om guldet mot Sovjet. Världens bästa ishockeylag, Sovjet, utmanas alltså av Tre Kronor på nytt. Bänkfisken Olsson är nog precis som vi väldigt nöjda om vi bara lyckas göra match av det här. Om vi kan utmana Sovjet. Det sa ju förbundskapten att ja, vi går in och håller ner i siffrorna. Va? Det var ju aldrig tal om att vi skulle vinna mot ryssarna. Det kan vi göra nu. Peter Lindmark. Och den svenska optimismen växer. Det gick fruktansvärt bra hela tiden. Det stod 0-0 efter första. Och de kom in till det här. Nu har vi dem. Hela Skandinavium dallrar av förväntan. Efter den mållösa första perioden är känslan att något historiskt är på gång. Första målet i matchen låter alltså vänta på sig. Sovjets bästa skott hittills i matchen. Men den röda ryska maskinen kuggar i och får fart. Eldebrink. Chalimov. Krutov. 2-0. Se här. 3-0. Det går inte att slappna av en hundradels sekund. Vi får försöka glömma det och komma tillbaka. Sovjet kommer tillbaka i ett kör.
Maltsev nu gör 4-0. Leker iväg pucken med sin fina teknik. Kapustin och så oj, vilket mål. Det här är ganska ljuvligt att se. Ja, visst är det. Vilket liv. I för sig, men det är ju tråkigt att Sverige ska drabbas av det här. 6-0 nu alltså. Pekka byts ut. Men det förändrar inte matchens obarmhärtiga utveckling. Här halkade 7-0 igen. 8-0. Och så är det 9-0. En uppvisning i total överlägsenhet. Då var de fruktansvärt bra, alltså ryssarna. Så det var ju ruskigt bra, va? Det hela är över och det känns nästan befriande. Jag tror att svenskarna känner det så. Har förlorat med 13-1 mot Sovjetunionen. Den största förlusten någonsin mot detta lag. I det ryska laget ingår backen Vyacheslav Fetisov, nummer 2. Han kommer att bli en av världens allra mest meriterade spelare. What was the score? 0-0 after the first period. What was the final? 13-1. 13-1. Hur är det möjligt? För att förstå hur ett land kan bli så överlägset behöver vi gå tillbaka i tiden. Hockeyns historia är inte bara målen, utan även politik ifrån allra högsta ort. En sportparad i Moskva. Diktatorn Josef Stalin följer det häpnadsväckande skådespelet. Hela samhället, inklusive idrotten, är underställt kommunismen och den store ledaren. Ännu finns det inga ishockeyspelare i tåget, men de ska snart komma. Stalin ger sin son Vasilij order om att utveckla sporten och göra Sovjet bäst i världen. Ryssarna har en lång bandytradition. Nu ska man leta inspiration och förebilder inom ishockeyn. Sveriges Radio Prag. Det första världsmästerskapet efter andra världskriget. Köerna till Zimnystadion i Prag har ringlat i timmar. Det är ett absolut fullsatt Zimnystadion som ser den här matchen. Äntligen en fest efter alla år av krigsmörker. Tre kronor ska möta hemmafavoriterna Tjeckoslovakien. Sverige i mörkare tröjor. På läktarna finns ryska observatörer. De får se den kepsprydde Brand-Johan i mål. Men det är inte svenskarna som ska lära ryssarna att spela ishockey. Det är nummer 10 i hemmalaget. Han heter Vladimir Zabrodsky. Den stora stjärnan som gör hela 29 mål i turneringen. Inför en salig hemmapublik vinner Tjeckoslovakien sitt första VM-guld. Och någonstans där i vimlet finns en lycklig tjeckisk lagkapten. Detta har jag inte sett. För jag var någonstans där. Man glömmer mycket och det försvinner på något sätt. Mannen som var inspirationen för den ryska ishockeyn finns idag på ett äldreboende i Solna. Vladimir Zabrodsky i 96 år. På sin tid var han Europas största stjärna. En gång var han en bricka i världspolitiken. När Tjeckoslovakien hamnade bakom den ryska järnridån beordrades hans klubblag att spela uppvisningsmatcher i Sovjet.
Där fick de visa hur ishockey skulle spelas. Även i Sverige var Zabrodsky en stor och uppskattad stjärna. Zabrodsky tillhör den sortens spelare som alltid är roligt att se och som har förmågan att omge sig med en charmfull personlig atmosfär. Zabrodsky, han var en stjärna för sig, kan man säga. Ja, jag mötte Zabrodsky, så jag vet vad jag pratar om, inte en chans. Han fick pucken så hade man ingen chans att hinna kapp honom inte. En dag i februari, gråvinter i Stockholm. Kylan bet och snön var allt utom vit. Men ändå, det var ingen vanlig februari. Det drog ihop sig till fest. Det var ishockey... 1954 avgörs VM i Stockholm. För första gången är Sovjet med. Politiskt är läget spänt i Europa. Kalla kriget mellan öst och väst har inletts. Sovjet har kommit för att vinna och för att visa den kommunistiska ideologins överlägsenhet. Alla frågar sig, hur bra är ryssarna? Med lite lustiga hjälmar, med CCCP på bröstet och en vindsnabb skridskoåkning för de ryska pionjärerna in ishockeyn i en ny tid. Ryssarnas framfart är en sensation. Särskilt lagkaptenen Bobrov, landslagsspelare i fotboll och bandy, briljerar. Hans tvilling i det svenska laget minns en avig artist. Han kunde ta pucken från eget bur och bara åka rakt igenom. Och den var en fantastiskt rolig spelare. Han ställde sig vid planket och hängde så här ett tag och tittade på när vi lirade. Alltså. Ja visst, det är inte klokt. Ryske lagkaptenen Bobrov, nummer 9, den berömde, var dagens fantom. Han gjorde glänsande genomdribblingar och han kvitterade. Sovjetspelarna var som vanligt pokeransikte. Ingen reaktion, det ingår i skolan. VM-turneringen har framskridit till ett av sina stora ögonblick, ett av de efterlängtade. Matchen mellan Sverige och Sovjet. Om kungen inte visste vad trängsel vid en ishockeymatch är, så fick han veta det idag. Sverige med Tumba i spetsen får bokstavligen hjälp ifrån ovan i tidernas första VM-match mot Sovjet. Ett ihållande snöfall bromsar ryssarna. De skottar ändå var tionde minut. Men du vet, när det snöar, det gick ju inte för ryssarna då att spela det spelet med vana med. Så har det varit fin is, så har vi inte haft en chans mot dem. Den historiska svenska VM-premiären mot Sovjet slutar 1-1. Men det var ju tack vare snöväder att vi fick en pinne. Bobrov leder Sovjet till seger mot Zabrodskys Tjeckoslovakien. Ryssarna har slagit sina läromästare. De var duktiga. Jag kan säga om Bobrov att det var tekniskt sett en av de bästa överhuvudtaget. Låt oss nu ta en titt på de kära kanadikerna, beryktade för sina hårda tag, men knappast i samma utsträckning applåderade för att det är en samling grabbar som verkligen kan spelet. Kanadensarna har som vanligt skickat ett klubblag ifrån amatörligan. Det brukar räcka för att vinna VM. Vi vinner den här turneringen, sa kanadikerna innan de ens hunnit lukta på någon motståndare. Nordamerikanerna hade vunnit alla sina VM-matcher. Men det som händer i tidernas första möte mellan Sovjet och Kanada rubbar maktbalansen i hockeyvärlden. Här skulle det göras upp var i världen som man spelar den bästa ishockeyn, i öst eller i väst. 5 minuter in på första perioden hade ryssarna öst in första pucken i kanadikernas bur. Bobrov dyker fram som en spjutspets och skjuter lätt förbi Lockhart. Det var kattens lek med råttan. Vad kul att se hur kanadikerna vet, de kom ut så när vet hur de uppträdde på isen. Men de hann inte med ryssarna. Sovjet vinner enkelt med 7-2. Kanada närmast förnedrat. Och från och med nu är inget längre sig likt. Ett pusskalas av gigantiska mål. Här ramlade alla pokerattityder. Här var det oförblommerad glädje. Bobrov hämtar VM-pokalen. Stalins ishockeyorder gav ett VM-guld på första försöket.
En seger i propagandakriget. Det är en tid då öst ställs mot väst på alla plan. Purpose of the flight is to continue the investigation of man's capabilities in space, leading toward manned flight to the moon and return. Idrotten och ishockeyn blir också ett politiskt slagträ i uppblossande världskonflikter. Väst bojkottar VM i Moskva 1957 till följd av att Sovjet slog ner upproret i Ungern. Nästa gång handlar det om Berlinmuren. Öst bojkottar VM i USA 1962 för att DDR nekas visum. Bägge gångerna blir Tre Kronor världsmästare när någon av stormakterna saknas. Öst och väst, två helt olika samhällssystem som har det gemensamt att de bästa hockeystjärnorna spelar på heltid. I Sovjet kallas spelarna militärer, men är i praktiken statsanställda proffs. I Nordamerika finns eliten i NHL högst upp i den kapitalistiska näringskedjan. Och mitt emellan, Sverige. Lilla landet, lagom, skonat ifrån andra världskriget. Ett folkhem där allting pekar uppåt. Och där idrottsrörelsen bygger på ideella krafter. Det är hit till Sverige som Vladimir Zabrodsky flyr med sin familj i mitten på 60-talet. En dramatisk flykt via Ungern och Jugoslavien med förfalskade pass, undan ofriheten bakom järnridån. Det har vi här. Vi har torsk. Svenska vänner inom ishockeyn hjälper Zabrodsky till Leksand, där han blir tränare. Här är alltså Vladimir Zabrodsky och han kan en mening på svenska. Jag ska försöka göra Leksand till svenska mästare. You're sleepy! Zabrodsky stannar två säsonger i Leksand och lägger grunden för framtida SM-guld. Jag fyller med förtjusning i bensin. Jag fyller i vatten från min karafi. Jag fyller i olja från min amin. Jag fyller i luft med ett vänligt smil. I mittemellan ekonomins Sverige kan bensin säljas med reklam. Idrott och pengar däremot är en känsligare fråga i ett land där spelarna ska vara amatörer. Har du tjänat pengar på idrotten? Då måste det gå under bordet och såna här saker och sånt känner inte jag till. Däremot kan man nämligen indirekt tjäna pengar på idrotten. Det är klart att man har tagit de chanser som man kan få. Man har utnyttjat de tillfällen som har kommit. Det är en ny värld. TV börjar sända i början på 60-talet. Varumärken exponeras och plötsligt ökar värdet på vilka produkter som syns på vem. För spelarna finns det indirekta pengar att tjäna genom att representera olika företag. Tumba lanserar Spapshjälmen. Nisse Nilsson jobbar för Jofa och bär deras VM-hjälm. Ulf Sterner, ABC-hjälmen. Stjärnorna får jobb tack vare framgångarna på isen. Jag har fått mitt nuvarande jobb genom hockeyn. Så. Ja, men betyder det att du bara ser det som en yrkessak? Eller tycker du fortfarande det är roligt att spela topphockey? Jag tycker det är fortfarande roligt att spela. I VM 1963 i Stockholm tog Sverige en imponerande seger mot Kanada. Ulf Sterner och Sven Tumba var de svenska målskyttarna. Här gör Tumba 4-1. Och efter matchen skulle de få hälsa på kung Gustav den VI Adolf. Ja, jag hade ju inte så bråttom upp som Tumba.
När han kom fram så tog han kungen i öronen så här och han var sån tumba. Och så kom han ner och där satt jag och tog av mig skridskorna och tog av mig hjälmen. Och Tumba hade ju spapshjälmen som han ville göra reklam för. Och han fick se att jag la den åt sidan. Ta på dig hjälmen för krukan för fan. Vad är det? Vi måste göra reklam för min hjälm. Så var Tumba och jag fick stå där med kungen och hälsa och ha hjälm på mig. Jag hade lärt mig att man ska ta av sig när man träffar kungen. Men det var reglerna för Tumba så... Ja, men vi var ju van. Han var en sån tok. Tumbas hjälmkupp var ett klassiskt tv-ögonblick. Men det övertygade inte alla om att det där med huvudskydd var så viktigt. Det är larvigt att använda hjälm, tycker jag. Varför det då? Ja, det är nervösande på något sätt. Det är mycket tuffare att vara utan, tycker jag. Det är en tid då den högsta äran är att få spela i landslaget. Men vardagens plikter sätter ibland hinder i vägen för de utvalda. Anders Hedberg från Modo var 18 år när han togs ut till VM i Stockholm 1969. Jag kan inte vara med för jag är tvungen att plugga. Jag har för dåliga betyg. Så att jag stannar hemma. Jag tackar nej faktiskt. Så att så här efterhand. Det skulle man ju aldrig göra idag naturligtvis. För idag är det en helt annan karriärsteg. Och du skulle vara mycket mer medveten. Men det var inte jag, va? Det är inte lönt att sikta någonstans. Utan man tar dagen som den kommer. För att om man siktar in sig på något speciellt. Och om man inte kommer dit då blir man bara besviken. Och det, alltså siktar inte på någonting egentligen. Hedberg var inte ensam om att tacka nej. Och nedsätter på sitt sura för det sura för det bakom sitt stolt. Samspelar nu pojkar och samspelar stolt där till Nordlander. Och Nordlander brant fram där. Och nu är fina två! Bert-Ola Nordlander, en nyckelspelare under hela 60-talet, tvingades göra det vid flera tillfällen. Jag bytte jobb från Atlas Copco till Electrolux 65. Och då var kravet att jag skulle tacka nej till landslaget. Och det gjorde jag. Han tackade också nej till VM 1969. Men eftersom det gick i Stockholm så kunde han till slut vara med under speciella förutsättningar. Jag måste kolla på jobbet så jag fick checka av att det var okej. Så att då jobbade jag på dagarna och sen så spelade jag och tränade på mellan lite grann där. Nordlander såg också att det gick att dra yrkesmässiga fördelar på det allt större intresset för ishockey på tv. Och han hade en idé. Och då hade jag med mig en bunt klistermärken. Och då var vi tre spelare som vi satt på det här. Honken var med. Och så hade jag Tord Lundström med. Sen 1970 då spelade inte jag. Men jag klistrade på våra spelare. Har ni ingenting? Nu hade Anders Hedberg tackat ja till landslaget och mot Tjeckoslovakien fick han en chans att avgöra. Svensk seger och laget var med i kampen om guldet. Under samma turnering 1970 fick Hedberg en fråga av Bert-Ola Nordlander som gjorde honom förbryllad. Han plockade väl ut några killar så vi fick Electrolux-märken på hjälmarna här. Jag försökte ju begränsa lite men jag ville ju ha bra spelare. Som man visste att de kommer att vara med och synas i tv. Vad är det för jävla larv så att säga? Det var ingen koll då på reklam, va? Det fanns ingen reklam på dräkterna eller på hjälmen. Så fick jag här perfekt ställe på hjälmen. Man fick inte ha ett klistermärke. Så att de blev jag av klistermärkena bland när vi gick in i pausen. Och jag satt på nya när vi gick ut. Och så fick man en färg-tv för detta. Jag tänkte, hur kan det vara möjligt? Att jag kan få, bara för att jag sätter på ett litet Electrolux-märke på hjälmen, så får jag en färg-tv. Under VM 1970 slogs alla tiders tittarrekord när det gäller sport i tv. 82% av svenskarna såg den avgörande matchen mot Sovjet.
Sverige vann den första matchen mot ryssarna. Och det svenska 2-1-målet är en klassiker med superbacken Lennart Lillstrimma Svedberg i huvudrollen. Strimma tar pucken bakom eget mål och så börjar han åka. Det var 4-mot-4 situation då på banan. Och precis då så går vår tid ut och jag hoppar ut. Då åker ryssen ihop med domaren. Så han får på knä där och ligger. Och jag åker vidare och så ser jag ju då Strimma där bort igen. Och så fintar han bort alla ryssar som fanns och lägger pucken till mig. Och jag får mer eller mindre bara stöta in den som en biljardstöt. Ett mästerligt mål i en match som Tre Kronor vann mot Sovjet. Strimma var så bra att han blev inbjuden av den ryske förbundskaptenen Tarasov att träna i Moskva. Du är den första västerlänning som har fått träna och spela matcher med ett ryskt klubblag. Vad är det framförallt som skiljer sig från den svenska? Det är väl tiden. De kan träna dagligen. Men det kan ju inte vi här i Sverige. VM 69 och 70 slutade som vanligt med sovjetiskt guld. Men vid några tillfällen besegrade ändå Tre Kronor den ryska björnen. Som i VM i Wien 1977. Några klassiska svenska mål. Lundholm mot Rättjack. Ja, det är sett med Granta gör det. Fantastiskt. Ja, så har Roland Eriksson med sig. Roland är bort! Här är Lundholm. Han har med sig Rolf Edberg bakom. Och där får Edberg pucken. Och vad ser du? Vilket mål! Har du Granta? Så fast! Så fast! Men den gången var det stormakten Kanada som stod i vägen med sitt fula spel. Åh! Som får en rätt i där. För första gången hade nordamerikanerna NHL-proffs i laget. Tre Kronor förlorade med 7-0 mot Esposito och kompani. Vi är tillbaka i VM 1981 i Göteborg. Trots Sovjets 13-1 mot Tre Kronor fanns det som svensk mycket att glädjas åt. Sverige tog silver och Pekka Lindmark blev vald till turneringens bästa målvakt. I Sverige också, titta! Mållinjen. 41 sekunder kvar av utvisningen. Merrick skjuter. Jag var fruktansvärt lugn. Bra spelsinne. Så jag kunde ju stå och hänga på ribban när de var i mitt zon. Och så var jag aldrig trött. En del är ju så spända och skärpta hela tiden. Va? Det tror jag var min styrka. Att jag lämnade dem zon så då kunde jag inte tänka på något annat. Men jag slappnade av helt enkelt. Den avslappnade Pekka som avskydde barmarksträning. De topptränade ryska militärerna. Det går knappt att tänka sig en större kontrast. För svenskarna var ryssarna som maskiner. Spelare man visste väldigt lite om. Fetisov nummer 2 skulle komma att vinna 7 VM och 2 OS-guld. Han hade en bakgrund som de flesta i Sverige hade svårt att föreställa sig. I was grew up in after World War II, and my country was destroyed. And I was grew up in a barracks, no electricity, no running water, no toilets inside. You know, everything was outside. Han växte upp i en tid då många ryska barn blev symboler för landet och politiken. Också på fritiden griper den kommunistiska fostran in i barnens liv. Unge Vyacheslavs ishockeytalanger upptäcktes tidigt. I was lucky to get in a Red Army school system. It was created by great coach Tarasov. Then I said, you know, I want to be the best at what I do. One day, you know, the coaches probably said, this is the guy you have to give a chance. Hösten 1981
final i Canada Cup, öst mot väst, stormakterna Kanada och Sovjet med sina allra bästa lag. Nordamerikanerna har stjärnor som Gretzky och Lafleur. Det ryska laget har en ny superfemma. Petersson till Makarov. Vilken passning. Och vilken åkning. Och vilken räddning. Matchen tar en väg som ingen kunde ana. Petersson. Chepelier. Kåret till Sovjet. Chepelier. Backarna kom något ohyggligt där. Katatona först med skottet och sen Petersson bakom motståndarburen. Kapustin istället igen. Och rakt in i mitten. Oj. Och Chepelier som bara lyfter upp pucken rakt upp i nättaket. Makarov. Rutoff mot Lafleur som inte är back till vardags. Och går på den där finten så det står härliga till. Han bara flyttar på sig. Larionov. Som gör 6-1 där. Golikov. Det är 7-1. Han har med sig Golikov där borta. Han skjuter själv och det är 8-1. Och tänk vilken neta för kanadensarna att förlora finalen med 8-1. Den ryska segern skakar om ishockeyvärlden. Fetisov är 23 år och blir snart lagkapten för det bästa landslag som någonsin existerat. You're not afraid of anybody those years, you know. For us it's what was in front of you, it's name of the team and the country was bigger than what was in the back, your name. I väst är det individuell framgång som premieras. De nya svenska ishockeyutvandrarna var i början på 70-talet några få pionjärer. I slutet av decenniet spelade runt 20 svenskar, ett helt landslag, i de nordamerikanska hockeyligorna. Frågorna till de svenska proffsen var många, men ett ämne ständigt återkommande. Inge, det spekuleras väldigt mycket i inkomsterna. Det har talats om miljonbelopp för svenska spelare. Är du beredd att tala om hur mycket du tjänar? Nu har du i alla fall varit här och gjort en rejäl årsinkomst. Var pengarna huvudskälet till att du åkte över? Betyder pengarna fortfarande mycket för er två? Men du skaffade en massa dyrbara vanor. En sak är helt klar, att du har ingen möjligheter att ha den inkomsten hemma i Sverige oavsett vad du har för jobb, va? Klart, jag kanske äter lite bättre, tar grädde på pannkakan till exempel. Om man inte tycker om att spela och har roligt när man spelar så kommer jag aldrig lyckas. Många som har sagt åt mig att vilken tur du har haft som har kommit dit och tjänat massa pengar. Men det är upp till en själv också, mycket som man har tränat och slitit under åren och under somrarna. I VHA-laget Winnipeg fanns det som mest hela 8 svenskar samtidigt. Pionjärerna Anders Hedberg och Ulf Nilsson spelade i samma kedja som superstjärnan Bobby Hall. Trion dominerade hela ligan. Efter 4 succéår lämnade Hedberg och Nilsson Winnipeg. And they were folk heroes and it was like somebody was ripping your guts out. It was almost like the end of the world, you know, for a hockey fan. De två svenskarna byter liga från VHA till NHL. Ja, det här är Anders och jag framför vår arbetsplats i New York, Madison Square Garden. Från Winnipeg till New York Rangers. Det var en unik situation. Det fanns ingen övergångssumma att betala eftersom svenskarna inte tillhörde någon NHL-klubb. Budgivningen blev intensiv och slutade med att Hedberg och Nilsson blev ligans bäst betalda. Det var ju bingo. Det var ju absolut bingo. Det var ju, vi fattade ju inte heller. Jag förstod ju inte heller att du kunde vara värd, som i vårt fall, en signing bonus på $1 million. Den var jättestor alltså. As far as we're concerned, nobody else should give a damn about what the guy makes. We're all businessmen and nobody should be jealous of what another guy makes. You go into that office and you negotiate for what you can get. If you can't get as much as somebody else, then who cares? Anders Hedberg har på 8 år gått från att få en färg-tv för ett klistermärke
till att bli högst betald i världens bästa liga. Det är klart, de förväntas nu att vi ska göra rätt för lite pengar också. Och det är väl det som är det viktigaste för dig och mig, att vi går ut och gör ett bra jobb, helt enkelt. Att börja med två tomma händer och lyckas. Det är den amerikanska drömmen. Men framgång kan ha en baksida. Sagan om Joa Widing är den om en ung arbetargrabb från Grums och Göteborg som ensam åker från Sverige, 17 år gammal, och som blir den första svensk att etablera sig i NHL. I början på 70-talet är Whitey stjärna i Los Angeles Kings. Men kraven och förväntningarna tynger att varje kväll gå ut och lyckas. Han var ömtålig. Gillade inte att vissa krav sattes på honom då han skulle vara tuff, men Johan var inte tuff. And I think a lot of it is the pressure of the life, you know, of the job, and you know, the pressure to perform every day. Han var så ädel som människa och blyg. Och sen då behöver liksom vara frän, vilket behöver vara på isen. Va? Det passar honom inte. Han gillar inte det där. Det är ett liv som sliter. Massor av resor och en helt annan kultur kring sporten. Det fanns ju öl i omklädningsrummen. There wasn't any restriction on the amount of beer back in those days. Not at all. It was mandatory after practice. Everybody went for a liquid lunch. Well, it was the sponsor's product. You had to support the sponsor. Hur har du klarat de här 8 åren i proffshockeyn? Du ser ju hel ut i alla fall. Ja, det har varit en del skador, men det har inte varit något riktigt allvarligt liksom. And you know, you see in his last year there, when he's only 29 or 30, how much his performance declined. At a time when he should have been in his peak, he should have been in his prime. His output or, you know, whatever should have been, you know, top. But it was not. It took a dive. Och när det blev tryck på Johan, då kuvade han sig. Och då blev det lite extra krök istället. Drygt 30 år gammal drar sig Joa Widing tillbaka från ishockeyn. Han har familj, gott om pengar, fastigheter. Men det är ändå någonting som fattas. He's one of them players that when he left, he was lost. You know, sure I got a hotel or a couple of motels or something, but that's not me. You see what I'm saying? It's difficult. You see so many athletes come to the end of their career, and now what do I do? There isn't somebody telling them the practice is at 10 o'clock tomorrow morning, or the bus leaves at 11, or the flight's at such and such, and here's what we're doing. You look at it and you go, how could it happen? Twice I begged him, Whitey, get on a schedule. Go, start working out. Get yourself going. Get rid of the, you know, slow down. I'll be all right. And it wasn't all right. Someone should have dragged him to a rehab. Yep. So I should have done that, because he was our family. Because I played with him all them years. I december 1984 slutar en av de märkligaste svenska proffsresorna. Joa Widing dör på ett sjukhus i Kanada efter en hjärtattack. Bara 37 år gammal. What a way to go. What a terrible, terrible ending. How can that happen? How can that... Hans liv blev aldrig så fulländat som det kunde och kanske borde ha blivit.
en ishockeyskola i Skåne 1971. På lägret finns en flicka, Pia Grängman, 16 år. Som lärare har hon Sveriges enda proffsspelare. Första träffen så sa han så här: "Hallå Pia, jag heter Jova och kommer från Göteborg." Ja, en av instruktörerna är Joa Widing som kommit ända ifrån Los Angeles. Joa uppmuntrar Pia att satsa på sin dröm. Alltså jag älskade ju hockey. Det var ju normalt att man ligger på hockeyskola en vecka. Jag betalade 3 veckor. Så det blev ju att folk undrade, vad är detta för en människa? Och det fick man ju höra att det passar inte en flicka. Pia Grängman levde ishockey i en tid då det inte fanns några damserier överhuvudtaget. Hon spelade med killar i Frölunda. Jag skulle bli NHL-spelare, punkt slut. Så var det. När hon förstod att drömmen om NHL var omöjlig, ja, då bytte hon riktning. Jag älskar ju hockey. Det var hela mitt liv. Förutom skolan då. Så då tänkte jag, nej, nu ska jag bli världens bästa tränare. Hon utbildade sig och gav sig ut på en resa som skulle ta henne på äventyr till både öst och väst. Nu är första anhalten utanför landets gränser Danmark. Hon har blivit huvudtränare för ett danskt herrlag. Bara 19 år gammal. Pia, är du bra som tränare egentligen? Ja, jag vet liksom inte direkt hur jag står ännu, men hittills har det gått bra. En back mot kedjan. Backarna, vänsterbacken där, högerbacken där. Kedjorna där nere. Målvakten där nere. Hurdan är Pia som tränare? Ja, hon är ganska fin. Utmärkt. På så, vilket sätt då? Ja, hon förstår och förklarar sig rent taktiska. Uppspel och spel i egen zon. Tar folk det på allvar nu då? Ja, jag hoppas verkligen det. För det är ingenting som jag håller på bara för en liten latcho-grej, utan det är jag menar allvar. Annars hade jag aldrig satsat så hårt. Och det var en fantastisk tid, för de var väldigt, väldigt... De ville ju verkligen bli bättre. Efter tiden i Danmark väntade ett nytt äventyr. Åkte jag till Moskva istället. På Johanneshov har Pia fått kontakt med världens mest framgångsrike tränare, Anatolij Tarasov, förbundskapten för Sovjet. Om jag ska bli världens bästa, ja, då måste jag åka dit. Hon förklarade sin kärlek till sporten och fick till slut en inbjudan till Moskva av Tarasov. Så jag sökte visum och bodde på Röda arméns CSKA. Pia Grängman studerade rysk ishockey i 8 månader i Moskva. Men att sen som kvinna få jobb i Sverige var inte möjligt. Hon var långt före sin tid. Pia gifte sig senare med ishockeylegenden Ulf Sterner. Nu pratar jag engelska. Mm. Det var synd att inte var... Hon blev förbundskapten för Västtysklands damer i slutet på 80-talet. Kärleken till hockeyn är lika stor idag som någonsin förr. Ett gäng pionjärer i Nacka i början på 80-talet. Det fanns inga serier, nästan inga lag att möta. 1988 avgjordes det första svenska mästerskapet för damer. Kristina Bergstrand i Nacka vann sitt första av 14 SM-guld och hon var given i landslaget. Det här är damlandslagets stjärna. Hon heter Kristina Krickan Bergstrand, poängdrottning sedan flera år. Och man undrar vad damlandslaget har för spelsystem egentligen. Vet jag inte. Vad tuta och köra. Nej, jag vet faktiskt inte. Bara kämpa till det sitter. 1989 tog Sverige ett EM-silver i tidernas första internationella mästerskap för damer. Vi pratade aldrig skillnader mellan herr och dam i socker. Det, liksom, det gjorde vi aldrig. Sen om andra gjorde det har jag ingen aning om. Men vi som var med gjorde aldrig det. Men vi var ju lyckliga. Vi fick spela hockey och vi
ja, fick representera Sverige och sätta på sig svenska landslaget. Det var ju superhäftigt. I OS 2002 fick Kristina Bergstrand fira ett historiskt OS-brons. I sitt sista mästerskap, 38 år gammal, var hon med om att ta Sveriges första medalj i ett VM eller OS för damer. Det var som en askungesaga, säger pionjären, som var med från allra första början. Det är våren 1987, VM i Wien. Pekka Lindmark är med i laget trots att han ett år tidigare sa att han var färdig med Tre Kronor. Jo, jag sa så, för jag blev skadad 86 nyckelben i Moskva. Och då sa jag ju besvikelsen att nu är det slut. Men sen när man väl börjar spela igen, och man var ju alltid stolt att spela i landslaget. Pekka och Tre Kronor får vara med om en av tidernas märkligaste turneringar. Sverige går vidare till slutspel. Eller? Titta på den här tabellen. Det är den som gäller just nu. Men vi vet inte om den gäller om några timmar. Det är VM i förvirring. En västtysk spelare har tidigare representerat Polen. Det leder till att tyskarna blir av med poäng. VM-tabellen rubbas. Och Sverige blir utslaget. Jag glömmer aldrig. Vi gick ut och tog en öl och ja, vi skulle åka hem. Folk hade gått ut på stan och grejat lite grann, så det, ja, fikna och alltihopa. Och sen, så jag var kvar på hotellet och så var jag med och försökte jaga ihop laget sen. Och när vi kom tillbaka, hela hotellet följde journalister och sa, och Sandlin i spetsen, vi är i slutspel, det är slutspel. En domstol har avgjort att det är den ursprungliga tabellen som gäller. Och Sverige är då vidare. Efter 3-3 mot Tjeckoslovakien ställdes Tre Kronor mot Sovjet. 50 raka matcher utan svensk vinst mot ryssarna. Och då går det som bekant undan. Sovjet tar ledningen. Det är farligt, farligt, farligt. Och det är till och med mål. Nej, men vi skulle ju gå ut och göra vad vi kunde. Och samtidigt så vårda pucken framförallt och vara rädda om den, så att inte de får komma och få sina spelvändningar och vända och vrida på oss. Men den här gången blir matchbilden en annan än den vanliga. Bengt-Åke är där också. Två fina närkampsspelare i det svenska laget. Och där har vi skottkant. Och det är ett alldeles jättebrist. Mycket beroende på den svenska målvakten ifrån Kiruna. Peter Pekka Lindmark. Det räcker att säga det. Och ryssarna då, börjar de ju visa att den inte går 100, då blir det gnäll och gny. Och de är ju van bara att rulla på. Och så är ryssen där och klappar till Pekka Lindmark efter det att han har skjutit. Men det gick ju jättebra för mig. Alltså, jag fick ju jättefina räddningar och ja, hela laget lyftes. Ska man säga. Han gjorde väl helt okej från sig. I mean, sometimes you know it's the goal of the tournament for you and your team. Den sovjetiska superfemman med lagkaptenen Fetisov på backplatsen sätter press på Tre Kronor. Halva tredje perioden har gått. Och nu är det bara frågan om när. Men där nu också. Förbundskapten Tommy Sandlin säger till Curre Lindström att något måste hända nu. Det är mindre än 2 minuter kvar. Sekunderna försvinner fort. Nu gäller för Sverige att få ner pucken i sovjetisk zon. Och den kommer dit nu. Bengt-Åke Gustafsson. Åh, vad stark han är där igen. Albelin, och det är bra spelat. Och det är 2-2. Gustafsson was probably one of the best player ever to play the game. You know, he's so creative. Vilket anfall! Och det är Sverige som svarar för det. Loop skjuter inte. Han spelar Sandström. Har ni varit med om maken? Jo då, vi klarar det här.
2-2 mot Sovjet. Och Sverige står kvar med chans till VM-titeln. De svenska fansen vädrar guld. Chansen finns om resultaten går Tre Kronors väg. Först måste Pekka Lindmark och Sverige besegra ett NHL-förstärkt Kanada i den sista matchen. Nordamerikanerna har gjort en stark turnering. Det blir en formidabel svensk urladdning. Och de kvinns i mål! Från Sundsvall fram. Där till Mikael Andersson som skjuter i mål! Lite slut. Andersson i brick. Ja! Bengt Åker där och finnar bakom i mål. Och in till Thomas Sandström. Bergqvist har Masken Karlsson med sig. Och han skjuter i mål. Naturligtvis. Det är 9-0. Titta vad lyckan är Tommy Sandin. Slutresultatet häpnadsväckande 9-0. Sveriges mest överlägsna seger genom tiderna mot Kanada. Det är 9-0 mot 0. Grattis grabbar, hur känns det? Ja, det känns bra. Silvermedaljen är klar. Jag får se ikväll. Förutsättningarna är klara. Om Sovjet tar poäng mot Tjeckoslovakien, då vinner Tre Kronor guld. Men det börjar inte bra. Och det är 1-0. Stabiania. Det var mycket nervöst. Det var många som satt uppe på pressläktaren, tror jag. Men det hade jag inte ro med att sitta där. Så jag var den största delen i omklädningsrummet och rökte. Och han kommer in. Och där är chansen och där är målet. 1-1. Jajamensan, Sverige är världsmästare igen. Och där är det mål! Jajamensan, Sovjet har vänt matchen. För första gången på 25 år är Tre Kronor världsmästare. Världsmästarna, 1953, 1957, 1962. Men det här är kronan på verket. Och det är första gången som Sverige vinner VM när både Sovjet och Kanada är med. Det är så. Lagkapten i sovjetiska laget framför att hämta silvermedaljer. Yeah, pay the big tribute to the Sweden as a nation. They slowly build the system. You got the Swedish style of the game. Vad ska jag säga? Det är helt enormt. Jag kan inte förklara det ännu. Vi stack fort från banketten till hotell och började festa. Det tog inte många minuter och kom Sandlin i träningsroll och kastades i sängen. Nu ska jag vara med. Tommy Sandlin visar sidor som få har sett förut. Och så roligt han kom i overall och slänger sig i sängen. Det är som det kunde man inte tro om han. Laget tas emot som hjältar på Arlanda. Och så kom de ut ur planet, Håkan Södergren, Bengt-Åke Gustafsson och de andra. Förbundskapten Tommy Sandlin tog uppståndelse med rop. Hans kollega Curre Lindström var betydligt mer uppsluppen då han passerat tull. Det ryktas om något slags firande i stan. Bilkortege genom Stockholms centrala delar till Kungsträdgården färdades de svenska världsmästarna. I kortegen saknas den viktigaste spelaren. Färjestads ordförande tyckte att guldhjälten skulle åka hem. Ja, det fortsatte ju att kröka på planet hem. Då sa jag, Pekka, nu tycker jag att vi ska åka hem till Karlstad. Så att ja, sa jag. Så då får vi hem till Karlstad. Konstigt att han fick med, men det var ju trist. Man skulle kunna vara där och fira. Men vi hade väl firat nog mycket kanske. Det blev ett VM-guld till. SM-guld med Färjestad. Och här med Malmö, där han spelade 9 säsonger. Men NHL blev aldrig av för Pekka Lindmark. Jag har haft en bra karriär, så att jag har fått se mycket av Sverige och övriga världen och jag är nöjd. Ändå säger att man skulle vara 30 år yngre när man ser vad de tjänar för pengar idag. Här i Sverige bara.
Hyllningarna 1987 i Kungsträdgården var början på en ny tradition vad gäller firandet av svenska framgångar. Det var också början på en ny era. Vladimir Zabrodsky flydde från ofriheten i öst och blev tränare i Leksand, Rögle och Djurgården. 1989 fick han se otroliga saker hända. Berlinmuren faller. Barriären mellan öst och väst plötsligt borta. Samma år blir Fetisov den första ryske spelare som får tillstånd av sitt lands makthavare att spela i NHL. Ryska militärer blir miljonärer. I Sverige hyllas nya svenska guldhjältar i centrala Stockholm. Ishockey tar avstampet mot att bli en global industri. Det här var historien om pionjärerna. De som bröt ny mark och gjorde ishockey till vad den är idag. Peter Forsberg. Och den fräckaste teknik. Så där kunde Ulf Sterne göra på sin tid. Så de spelar bakåt och Lisson skjuter. Ja!